Då är det fortsatt förhör med Sevan Olsson, advokat Mats Fritz. Varsågod. Ja, tack. Du nämnde precis här att det var först hammaren och sen använde du kniven. Och sen uppfattade jag inte vad du sa. Och sen det sista vi håller i båda två, det är hammaren innan den här mannen kommer. Mm. För det här skiljer sig lite från vad du har sagt i förhör tidigare. Det finns bland annat ett förhör som är hållet med dig den 18 maj. Sidan 505 säger jag till rättens ledamöter och övriga. Och där står det ganska långt upp andra meningen. Nej, det var hammaren och sen kniven. Och sen har jag inte hållit i någon hammare. Och sen får du frågan, var tog hammaren vägen då? Och då har du sagt att den hamnade någonstans mellan bilarna. Mm. Så det är ju lite skillnad här mot vad du berättar. Så då undrar jag var du har fått den uppgiften ifrån att ni håller båda i hammaren sen. Var jag har fått det ifrån? Ja. Nej, men jag vet att det var så bara. Mm. Det är inte så att du har läst den här förundersökningen och att det har påverkat dina minnesbilder? Ja, men vittnesutsaga. Alltså det kan det jag har gjort, men det är inte så jag minns det, utan jag minns att det är hammaren, kniven och sen hammaren, att han kommer fram och tar den här hammaren. Mm. Men det är inte riktigt så du berättar här i det här förhöret. Och det här förhöret hölls ju med dig 18 maj. Så det är inte så länge sedan. Nej. Har du någon förklaring till varför du inte nämner det här i förhöret? Så att ni höll i hammaren, båda två. Jag har varit minnesluckig då, men så som jag kommer ihåg det så är det då först hammaren, sen kniven och sen hammaren igen. För jag vet att han kommer och tar hammaren. Ja, jag förstår. Mm. Men då åberopas det här förstås. Inga fler frågor? Ingen, någon ytterligare fråga från någon där? Nej, då är förhöret avslutat. Det är förhör med Sarmad Majed Aykul. Åklagaren inleder, varsågod. Ja, tack. Sarmad, är det okej om jag kallar dig för det? Sarmad? Ja, det stämmer. Perfekt. Ja. Ordförande frågar ju dig om du visste vad det gällde, och det sa du att du visste vad det här handlar om. Om jag känner liksom... Ja, att du vet vad ditt förhör ska handla om. Ja, absolut. Ja. Bra. Ja. För det som gäller är ju en tidig morgon den 7 april. Det stämmer, ja. Ja. Kan du berätta hur det kommer sig att du var på den här platsen vid Fjärilstigen? Ja, precis. Alltså jag har kört taxi, så det kommer en körning från samma plats. Och så det var klockan 7 någonting innan 7 på morgonen. Jag körde förbi de här parkeringsplatsen. Och sen jag hörde någonting som behöver hjälp. Säger snälla hjälp mig. Och skrek. Uh-huh. Så jag körde förbi dem först. Sen jag backade min bil. Jag tänkte någon kanske behöver hjälp. Ramlat ner. Sen jag såg alltså det är bara huvudet som jag ser, två som går fram och tillbaka mellan bilarna. Mm. Jag sitter in i min bil fortfarande. Sen jag gick ur från bilen till dem, så jag hittat hon och andra kvinnan. Ja. Precis. Mm. Så hon blöder överallt. Så jag försökte, de håller på att tjafsa, hon har hammare i handen. Och den andra hon försökte försvara sig. Jag tog hammare från dem. Båda. Då säger jag bara nej, det går inte. Och sen jag knuffade bak hon. Så jag tänkte inte på henne liksom. Så hon var bakom mig. Så jag tog den andra damen. Mm. Sen vad som händer, hon säger bara släpp inte mig. Hjälp mig. Åk inte härifrån. Men hon blöder överallt. Mm. Hennes ansikte och allting liksom. Så jag försökte hjälpa till, så jag tog en flaska. Hon ville åka med min bil. Så jag bara, vänta, jag ska ta servetter. Jag ska bara torka dig innan du åker. Men vi kan kolla vad som. Men jag tänkte inte på henne liksom. Hon står fortfarande bakom mig liksom. Så, men jag tog hammare i min hand.
Så jag vill inte att hon tar den igen liksom. Och sen jag, hon ramlat, den damen, hon ramlat på min bil. Så jag hjälpte henne så hon sätter sig på marken. Och vilat på bakdäcken till min bil. Så jag tog flaska vatten. Hon började snarka liksom. Sådär. Mm. Rossla eller? Ja, rossla. Ja. Mm. Så, det är svårt att andas. Ja. Så jag tog flaska vatten. Jag vill inte att hon liksom bara lägger sig eller sover eller någonting. Så jag har tvättat hennes ansikt. Men det är fortfarande blöder. Men sen hon säger bara, snälla, släpp inte henne och åka därifrån. Mm. Så jag sprängde till andra sidan parkeringen. Så jag lämnat henne där. Sen jag såg att hon åkte in, det var en Kia Sportage, svart. Jag, 2018, 19, jag kommer inte ihåg liksom, eller modellen. Mm. Jag försökte stoppa henne. Hon kliver in i bilen i den här sporten. Och sen hon gasar liksom. Så jag står, vänta, vänta, vad ska du åka? Hon lyssnar inte. Hon gasar bara direkt. Hon nådde min knä liksom. Så jag är fortfarande här hammare. Så jag försökte slå bilen för att jag ville att hon stannar. Mm. Men hon åkte. Så jag skrev regnummer till bilen i min hand. Ja. Jag gav till polisen. Efter så det kommer en annan kvinna, så jag sa till henne, jag bara kom, ring till polisen eller ambulans. Och det är fortfarande, jag försökte liksom tvätta hennes ansikte och sådär. Så sen hon bara körde iväg, ja. Hon stannade inte. Hon försvann. Hon försvann, ja. Mm. Sen jag kom tillbaka till andra damen, hon fortfarande liksom. Svårt att andas. Mm. Sen jag gick till platsen, jag hittat en kniv också som gick sönder, eller gått sönder själva metallgrej. Mm. Två delar. Sen kommer polisen efter kanske 10 minuter, 10, 15, 10, 10. Så kommer ambulans och polisen och de förhör mig liksom. Mm. Jag hjälpte dem att lägga den liksom på båren. Båren, ja. Mm. Mm. Okej. Okay. Och de åkte därifrån. Mm. Sen jag hörde efter att stackars hon klarade sig. Bra. Nu, då så har jag lite frågor till dig. Och jag tänkte att jag skulle visa en bild så att vi förstår lite grann var du befinner dig och vad du tittar på, så att säga. Okej. Okay. Vi ser om jag kan få upp den här. Då har vi, vilken sida har vi här då? Jag går in på sidan 101 igen där. Nu hamnar jag rätt. Med all respekt för frågan, är det inte bättre att vittnet själv får beskriva vad han menar att han befann sig innan man visar bilder och så? Det går alldeles utmärkt att visa bilder. Ja, det känns väl rimligt att man visar ett fotografi. Man ser det, men om... Ja, nu har jag tillåtit det. Mm. Ja. Jag har en bild här på sidan 101 i förundersökningsprotokollet. Och då, Sarma, tänkte jag fråga först och främst. Var kommer du körande som du kan försöka beskriva det? Liksom vid de här röda portarna där. Ja, garageportarna. Där så körde jag fram. Det var en kund som väntade på mig. Kom du från, vilket håll kom du ifrån? Om du tänker, om vi tittar på bilden, från vänster eller höger? Nej, vänster. Från vänster? Vänster. Så ja. Där är stora vägen till bro. Ja. Så jag körde förbi den. Så jag svängde. Sådär. Sen det var, bråket var mellan de här två bilarna. Det ja. Var mycket blod i stora bilen. Ja, men om vi väntar lite innan vi kommer dit. Okay. Så du kör vid de här röda garageportarna? Ja, precis. Så jag har stannat. Du ser den där Volvo, svart. Liksom efter den. Okej. Okay. Men inte närmare liksom, nej, utåt. Mot garageportarna? Ja, precis. Ja. Där är stannat. Det finns en, om du tar en annan bild, det finns en liksom som miljöstuga någonting. Där ställde mig. Ja, en miljöstation. Miljöstation, jag förstår. Precis. Ja. Det där är jag som stannar. Tror att den är möjligen, där har den, vi miljöstationen. Ja, precis.
bredvid den där miljöstationen stannade jag. Ja, så då stod du före den här svarta Volvon som man ser? Ja, nej, men inte nära. Där vid, precis vid dörren till miljöstationen, där stannade jag. Ja, här typ. Här är jag precis. Ja, där. Okay. Ja. Ja. Och vad var det som fick dig att stanna? Jag hörde någon som skriker. Så du hör det i... Ja, in i bilen. Så jag är alltid... Jag har inte så mycket hög ljud, alltså radio. Nej. Det var jätte lätt någonting på morgonen. Ja. Och sen jag hörde någon som skriker, snälla hjälp mig, sådär. Så det är orsaken till att du reagerar? Precis, jag parkerade direkt, jag bromsade, sen backade. Så jag tänkte bara köra förbi, sen jag backade. Nej, men jag måste kolla, kanske det är någonting som behöver hjälp. Jag förstår. Och det där är sen jag såg dem. Ja. Och när du kliver ur din bil, är det då du ser de här två huvudena som du sa? Ja, precis. Mellan, de var in i själva garaget här. Var de då mellan? Mellan bilarna, ja. Mellan två? Svarta, förlåt, vita. De här två vita. Ja, mellan de två vita bilarna. Ja, ja. Okej. Okay. Och såg du vad som hände mellan de här två personerna? Innan, jag såg inte liksom. När jag kom bara till platsen, jag hittat hon kommer bakifrån till andra dammen och så de tjafsar mot den här hammaren. Okej, okay, så de håller på och drar i en hammare? Ja, precis. Så jag tog hammare från deras händer. Jag vet inte vem som hade den liksom. Så jag tog den hammare, så jag knuffade henne bakåt och så jag tog den andra. Så när du kommer fram mot de här bilarna, vilken person är det som står närmast dig då? Vem som står längst ut mellan mig? Båda. De var båda liksom. Ja, båda är... Ja, så det är precis som hon liksom... kramat henne bakifrån. Håller runt? Ja, bakifrån. Precis. Hon håller runt. Okay. Och sen de här, den andra hon har hammare eller hon. Men i båda liksom händerna. Men jag ser inte så bra på grund av det var blödet överallt. Det är blod. Ja. Hon bara rinner den andra. Så när du kommer fram, då uppfattar du att de drar i samma hammare. Ja, precis. Och att den ljusare kvinnan håller runt den mörkare kvinnan. Precis. Okej. Och står de mellan bilarna eller står de framför? Nej, mellan. Mellan bilarna. När jag kom, de var mellan. Precis. Ja. Okej. Vi ser vid dörrarna vid vita bilen, den stora. Det var mer blod på den. Ja. Jag tror det var liksom, hon vill åka den här bilen. Hon hade en nyckel i handen. Ja. Ja. Och du sa också att den ena kvinnan var väldigt blodig. Jätte. Och vad var hon? Jätteblodig? Ja, jag försökte dra hennes... hon hade en svart t-shirt. Svart någonting. Ja, jag tror svart. Mm. Jag ser inte liksom... Ja, så jag tog upp den. Så jag försökte bara kolla om hon har skadat henne med kniv eller någonting sådär. Men jag kom inte fram liksom någonting, så jag har dragit ner bara. Mm. För att... jag såg inte, det var blod överallt. Det var blod överallt, ja. Och när du säger överallt, är det på kläderna eller vad tänker du? Ja, hennes kläder, det kommer upp från, jag vet inte varifrån, liksom, så hon blöder bara. Okay. Ja, men det var rött, jag har tvättat henne liksom två gånger, men det blöder hela tiden. Mm. Det rinner. Och är den andra kvinnan kvar då, när du kommer fram? Ja, hon var kvar. Hon var kvar. Men sen, när jag bara försökte torka henne, så hon sprang till sin bil. Ja. Så hennes bil, hon parkerade bakom bilarna. Ja. Ja. Och du sa också att du knuffade till den här andra kvinnan. Ja, precis. Från början, ja. Ja. Mm. Så jag tog hammare och så jag knuffade. Sen tog den andra. Så det var mina kläder också. Det var liksom blodigt. Blodiga. Ja, blodiga. Ja. Ja, okej. Okay. Och bara för att jag inte ska missförstå nu. Så när du kommer fram... Då är den här mörka kvinnan väldigt blodig och blodig överallt som du säger. Precis. Och sen... det var mycket blod också på marken. På marken. Liksom, asfälten liksom, bilarna. Det var jättemycket, jag trampat på dem. Mm. Så bilarna, polisen, de tog bild på min... De sa, har du trampat? Jag bara, de vill se liksom. Att, jag vet inte, kanske. Ja. Men de tog bild på dina skor? Ja, precis. Ja. Mina skor. Det var mycket blod också på marken mellan bilarna. Så då knuffar du undan den här ljusare kvinnan och hjälper den mörkare kvinnan. Vart tar ni vägen då?
Hon ser fram till min bil, till taxibilen. Hon säger bara, ta mig härifrån. Jag vill åka med dig. Ja, men sprang hon verkligen? Nej, nej, nej. Hon är bara liksom vinglad. Hon vinglade? Ja, så jag hjälpte henne liksom. Jag vill bara hålla. Sen när hon kommer fram till min bil, hon ramlat. Ja. Hon är liksom står så här i min bil. Ja. Och så hon ramlat ner. Så jag hjälpte henne. Hon sätter sig liksom. Och så vilar på bakdäcken. Så hon lutade sig? Mot... Lutade sig. Ja, okej. Okay. Men du sa att när du sa att hon... Hon uttryckte ta mig härifrån. Ja, hon sa det. Ja. Mm. Var det något mer hon sa? Kan du komma ihåg det? Snälla, åk inte härifrån. Hjälp mig. Lämna inte mig. Ja. Och sen säger jag bara, lämna inte henne. Åka härifrån. Så då sprängde jag till... Ja, för att jag såg när hon försvann. Så jag sprängde efter... Jag hade en bil liksom. Så ja. Jag sprängde efter direkt. Så jag såg när hon kliver in i bilen, startade och började köra. Så jag stod framför bilen och hon bara gasade på. Okej, okay. Så när du lämnar den andra kvinnan, den skadade kvinnan, mm. då sitter hon vid din bil, lutad precis. Mot den. Ja. Och du springer för att stoppa den andra bilen. Var det rätt uppfattat? Ja, precis. Ja. Och det är då du dänger hammaren i baklyktan? Ja, jag slagit den. Ja. Så jag vill att hon stannar, men hon är... Det händer ingenting? Nej. Nej, okej. Okay. Men jag tog hennes regnummer att skriva i min hand. Och när du tog registreringsnumret, vad gjorde du med det sen då? Jag gav till polisen. Du gav det till polisen? Ja, polisen. Jag sa att jag var det här regnummer, så hon åkte med den här bilen. Jag sprang till bilen snabbt och tog en penna och skrev den. Ja. När jag skrev så när det kommer polisen, jag visade dem. Jag bara, okej, okay, ja, men de har skickat information. Ja. Okej. Okay. Var det du som ringde till polisen eller var det någon annan som ringde till polisen? Det var en annan kvinna. Det var en annan kvinna. Ja. Var ni fler än den kvinnan och du? Det var jag och en kvinna som kom efter den här. Efter hon har ramlat ner. Mm. Jag sa att henne snabbt ringa. Och sen det var en kille också med en svart Audi. Han frågade mig vad som händer. Behöver ni hjälp? Och sen kommer min kund. Okay. Han är en mörk kille som bor där lite längre fram. Ja. Så han kom till mig och bara... Är det du som ska hämta mig? Jag bara, ah. Och sen han kollar. Jag bara, ah, vad som händer? Jag bara, det händer så. Så, ah. Så han väntar. Okej, okay. så det är du och sen så är det den här kvinnan som ringer till polisen. Ja, precis. Och sen kommer ytterligare två. En i en Audi och din kund. Ja, precis. Mm. All right. Ja. Då ska vi se. Vad... Uppfattar du att båda kvinnorna höll i hammaren eller var det den ena kvinnan som höll i hammaren bara? Nej, båda. Liksom, jag tror den andra, hon vill försvara sig eller vill hon ta hammare eller någonting. Men när jag tog hammare från dem så hammare, jag har inte kastat den. Alltså, kanske hon tar den igen och kanske slår mig. Men jag tänkte inte på mig själv. Nej. Så mycket jag tänker på att jag hjälper den här andra kvinnan. Ja. Och var det då du räck hammaren ur händerna på? Ja, precis. Ja, jag förstår. Mm. Har du sett något slag utdelas med hammare? Nej. Nej. Och den här kniven som du beskrev som låg på marken som var trasig. Ja. Såg du om den användes vid något tillfälle? Nej. Nej, okej. Sa du någonting till den här mer ljushåriga kvinnan? Mm, nej, ingenting. Hörde du henne säga någonting? Nej. Ingenting som du kommer ihåg? Nej. Nej. Hon stod still bara. Ja. Ja. Och när du förflyttade eller hjälpte till att förflytta den mörkhåriga kvinnan från platsen mellan bilarna bort till din taxi. Mm. Gick den mörkhåriga kvinnan själv då? Ja, jag hjälpte henne bara lite liksom, för att jag vill inte att hon ramlar ner. Ja. Men när hon kommer fram till min bil så jag var bakom henne. Liksom. Ja. Men hon vill bara åka i min bil. Jag bara tar mig härifrån. Ja. Så jag sätter henne, jag bara ska ta fram servetter så jag kan torka det för att hon blöder. Och sen har hon ramlat ner. Sen ramlar hon ner direkt när hon kom fram till din bil. Till min bil, ja precis. Hennes händer, det var blodet i min bil också. Ja. Bakrutan, på sidan, dörren.
och sen hon ramlat ner. Mm. Primecrime.se. Sen jag hjälpte henne liksom att hon lutar på min bil. Hon lutar så där liksom på bakdäcken. Mm. Men under den tiden då som du var kvar på platsen, var den mörkhåriga kvinnan vid medvetande hela tiden? Ja. Då och då liksom, så fort hon svårt att andas och hon börjar liksom som snarka eller något. Rossla som du brukar säga. Ja, så rossla. Ja. Hela tiden. Ja. Ja. Och men... sen så jag bara, okej. Okay. Sen jag har kastat liksom, jag hade en flaska vatten. Ja. Så jag kastade bara vatten på henne liksom, ja. Fettat lite grann. Och jag vill inte hon bara liksom svimma. Nej. Mm. Och har du någon uppfattning om hur lång tid det tog ungefär från det att du såg de här kvinnorna till dess att var det polis eller ambulans som kom först? Ambulans. Ambulansen först. Ambulansen. Ja. Har du någon uppfattning om... 10 minuter kanske ambulansen kom efter. 10 minuter. Ja. Vi ringde, de åkte fel i rondellen. Det var rondell som de åkte fel. Mm. Så jag gick upp till Stora gatan och så började jag beka till dem. Ja. Eller, jag sa till dem, jag bara, det här, ni ska åka härifrån. Ja. De åkte fel från början. Ja. Sen de vände bilen, de såg mig, jag skrek på dem. Sen de kommer efter och kör. Sen kommer efter den 2 polisbilar. Strax efter då, eller? Tog det lång tid? Nej, inte lång tid. Kanske 3-4 minuter. Ytterligare 3-4 minuter. Ja, ungefär. Mm. Mm. Okej. Okay. Och hade du någon kontakt och pratade med den mörkhåriga kvinnan efter det att hon hade satt sig vid din bil? Pratade du någonting med den mörkhåriga kvinnan då? Nej. Ingenting? Efter hon åkte ambulansen menar du? Nej, jag tänker när, efter att hon satte sig och lutade mot din bil. Ja. Hon säger bara, hjälp mig. Jag bara, vill du dricka vatten? Hon drack, jag tror, lite vatten också. Ja. Men hon kunde inte dricka. Liksom. Ja. Men som jag sagt, men det är inte så mycket. Hon har inte sagt. Och såg du några skador på henne? Bortsett från att du såg allt blod? Ja, nej. Du tänkte nej, inte... jag såg ingen skador, men det blöder. Alltså, jag kunde inte se för att hon är blodig. Det är en blodig återall. Ja. Du sa att du lyfte lite på tröjan. Ja, på tröjan eller t-shirt hon hade. Ja. Så liksom. Jag lyfte, men jag kommer upp hit ungefär. Så jag tog ner den, så jag såg ingenting. Då såg det du var ingenting. Blod överallt. Mm. Mm. Okej. Okay. Ja. Har du... Du tog ju hammaren. Mm. Flyttar du på några andra saker på platsen? Kniven också. Ja. Kniven också. Jag tog den från att visa polisen. Alltså borde jag inte röra den. Men jag har tagit den och jag har sagt till dem. Ja. Mina fingrar. Ja. Jag tog den så jag lagt hammare efter hon åkte. Ja. Jag lagt hammare på marken bredvid kvinnan. Ja. Och sen kniv också. Och kniven. Men inte själva metallgrej. Det är bara plast. Ja. Eller själva handtaget. Handtaget, ja. Ja, okej. Okay. Och knivbladet, vet du vad det fanns? Det fanns, jag såg det mellan bilarna med det... en, hon hade, jag tror, en matlåda med sig. Också? Ja. Mm. Ja så då låg flera saker kvar där mellan bilarna? Nej, som jag såg det bara den här kniv och en matlåda, plastmatlåda. Okej. Okay. Mm. Ja. Och det visade sig att det låg också ett par bilnycklar. Hon hade bilnycklar i. Hade hon dem? I handen, ja. I sin hand, när hon förflyttade sig tillsammans med dig? Ja, hon hade dem i handen. Ja, okej. Okay. Och sista frågan, det var att det var den här kvinnan som kom strax efter dig som ringde 112. Var det rätt uppfattat? Mm, mm, mm. Och under det samtalet, har du någon minnesbild om ni pratar om registreringsnumret? Till den bilen som åkte iväg? Till kvinnan? Ja. Ja, jag tog den. Jag sa att det här är numret till bilen. Ja. Kan ju till polisen också. Jag tror, ja. Men så kommer du ihåg om det meddelades när ni ringde till 112? Jag tror jag gav till kvinnan också. Ja. Liksom, så. Men när det kom polisen, jag visade dem direkt. Ja. Innan den försvinner eller någonting. Jag sa till dem. Ja, det här är regnumret till bilen. Mm. Det här är jag kommer ihåg. Det är du säker på? Exakt, jag är säker på. Mm. Okay. Men, ja. Då, Sarma, tror jag att jag har fått svar på det som jag funderade över. Tack så mycket.
advokat Mats Fritz. Jag tänkte, kvinnan som blöder, hon sa då, låt inte den andra kvinnan åka iväg. Mm. Vad gjorde du då? Jag sprang efter. Ja. Direkt till parkeringen. Ja. Hon hade sin bil som parkerade. Jag hörde en bil som startade. Ja. Så jag sprang för att hon försvann. Ja. När jag kollat att hon... Och hon stod still bredvid bilarna där. Mm. Sen jag sprang efter. Mm. Och vad sen, försökte du göra när du sprang efter? Jag försökte stoppa henne. Ja. Men hon körde. Hon körde. Hur var hon när hon körde? Hur var hon i sitt beteende? På, liksom, jag försökte, men hon nudde liksom i knä också. Och stort fångade fram. Vad sa du att hon gjorde? Hon nudde mig. Ja. Knä. Hon, om jag står helt framför bilen, hon körde också. Mm. Hon försökte köra på mig. Ja, hade hon bråttom eller körde hon långsamt? Eller? Ja, hon gasade. Hon gasade? Mm. Mm. Vad menar du med det? Att... Hon vill bara åka iväg. Liksom, jag förstår. Gjorde du någonting med den här bilen för att stoppa henne? Om jag gjorde... Någonting med, mot hennes bil för att stoppa henne? Jag försökte, jag har slagit på lyktan med hammare. Jag vill att hon stannar. Ja. Men... Hon åkte. Hon åkte. Mm. Ja, tack. Inga fler frågor. Advokat Hallef. Nej, tack. Inga frågor. Advokat Holmgren. Mm, tack. Hej, Jakob. Hej. Du nämnde här att det kom en annan kvinna till platsen och att du bad henne ringa polisen. Stämmer det? Det stämmer. Mm. Sa du någonting mer till den kvinnan? Nej, jag sa bara ring till polisen eller ambulans. Mm. Hur såg den kvinnan ut? Hon är kort... lite tjock, kort hår, jag tror, ja, blond. Mm. Mm. Sa hon någonting till dig? Nej, hon sa ingenting. Hon bara, jag håller på att ringa polisen. Okay. Snabbt. Mm. Och du säger ju nu att du kommer med din taxibil, ja. Kör förbi och sen backar för du hör, ja, någonting. Mm. Hur länge sitter du kvar i bilen innan du går ut? 30 sekunder. Mm. När du kommer ur bilen, vad gör du då? Jag gick fram, som jag sagt, att jag kollade de här två kvinnor. Jag visste inte, det är bara liksom, jag ser bara huvudet två, så fram och tillbaka liksom. Mm. Så jag gick förbi, för att om man sätter i bilen, han ser inte så bra. Men jag klev ur från bilen, så jag gick fram, så jag kollat, jag hittade två kvinnor som tjassade. Stod du stilla vid din bil eller i anslutning till bilen vid något tillfälle? Nej, jag gick ur. Jag kom direkt till dem. Mm. Eller jag gick direkt till dem. Okej, så du har aldrig stått stilla på en sån punkt? Nej. Vilket avstånd, du har ju pekat här, men vad uppskattar du att det var för avstånd mellan dig och din bil och de här kvinnorna? När jag stannat? Ja, när du stannade med kanske bilen. Kanske 10 meter. Ungefär. Mm, okej. Men det är korrekt att du ser aldrig någon våldsanvändning, vare sig kniv, hugg eller slag? Nej, framför mig jag såg inte. Nej. Och du beskriver ju på kontrollfråga från åklagaren, eftersom du initialt i förhöret säger att det är hon som höll hammaren och sen säger du båda höll hammaren. Förstod jag dig rätt sen att du stannar för att det är båda som håller hammaren? Ja, precis. Mm. Och men som jag förstår att den andra hon vill försvara sig, så hon vill tog hammaren från henne. Ja, det är din slutsats. Ja, det är din. Ja. Jag förstår. Men det är båda som håller hammaren, ja, enligt den uppgift du har stannat för. Mm. Och är det riktigt att det är du som tar hammaren ifrån dem? Ja, det är jag som tog den. Mm. Är du säker på den uppgiften? Ja. Mm. Det är jag som tog hammaren. Ja. Utöver kniv och hammare, flyttar du några andra föremål på platsen? Nej, det är bara hammare och kniven. Mm. Den här matlådan du talade om? Nej, jag har inte rört den. Nej. Men den är kvar liksom mellan bilarna. Jag förstår. Mm. Och det var inte så att du plockade ihop några personliga tillhörigheter till målsägaren? Nej. Utöver? Nej. Jag förstår. Mm. Hur kändes det att vara med om det här för dig? Det är svårt. Mm. Alltså jag vill inte varje gång säga det här historien. Jag vill glömma nu. Mm. Kan man säga att du hamnat i ett chocktillstånd? Ja. Mm. Jag har sett uppgifter från polis om att du upplevs som chockad. Ja, det bekräftar du. Mm. Ja, jag mår inte bra. Nej. Jag mår inte så bra. Mm. Tack, du har mina frågor till dig. Ytterligare frågor från åklagaren? Nej, tack. Då kommer målsägandebiträdet. När
du tvättade den här kvinnan. Primecrime.se. Var var ni någonstans första gången du gjorde? Var befann ni er när du gjorde det första gången? Var det vid din bil eller var det mellan de andra bilarna? Nej, nej. Bredvid min bil. Ja. När hon ramlat ner liksom. När såg du att den här andra kvinnan var blodig? Var befann du dig när du såg att den här kvinnan... När jag kom direkt till dem och tog hammaren så var det från början liksom blodig. Från början. Ja. Ytterligare frågor? Nej, då är förhöret avslutat. Det är förhör med Daniela Abid. Åklagaren inleder, varsågod. Ja, tack. Ja, Daniela, jag har några frågor angående händelsen som inträffade tidig morgon den 7 april. Mm. Ja. Din knytning till den här platsen, Fjärrstigen i Bro? Jag bor... Måste jag säga numret? Nej. Nej, jag bor i Längan precis vid parkeringsplatsen. Ah, okej. Okay. All right. Och berätta hur du blev uppmärksammad på att någonting hände och vilka iakttagelser du gjorde. Den 7 april runt klockan 6:50 började jag och mina två döttrar. Jag lämnar yngsta dottern till dagis och sen åker jag äldre dottern för jag ska jobba och hon går i skola utanför Bro. Runt 10:50 går vi ner och när vi kommer utanför porten så hör min dotter, vi hör något skrik. Men min dotter börjar skämta att det kanske är en katt som låter. Och då säger jag nej, det här är något allvarligt. Så jag säger till mina två döttrar, stanna här. Jag måste gå och kolla. Så jag springer ut till parkeringen. Eller mot, det finns en bom innan man kommer ut till parkeringen. Mm. Och jag hör skrik och ser en blond kvinna stå med en hammare över en annan kvinnas huvud. Så jag blir bara helt galen och springer emot utan att tänka. Jag skriker. Och då släpper Seval hammaren och springer iväg. Och då står en man där som jag vet efter. Det är hans taxibil som stod parkerad där. Och han skriker bara ring polisen. Och jag bara just då tänker jag att jag ringer polisen. Och jag kommer ihåg jag ringde exakt 14 minuter över 7. Och berätta vad som hänt. Men samtidigt skriker jag till den mannen att springa efter bilen och ta regnummer. Mm. Så han springer iväg samtidigt som jag, när jag kommer fram till bilen för att komma fram till Marlin som jag vet namnet nu efterhand. Ska ta henne därifrån. Det jag iakttar är att jag ser, man ser hammaren men jag ser ett, vet du, kniv, inte det man håller i, själva kniven man säger. Men den avbryter, men jag ser inte själva handtaget, jag ser bara Bladet heter det, förlåt. Men jag tar Marlin till taxibilen. Ställer henne mot den. Just då är det bara jag och hon. Och killen som sprang iväg. Sen kommer han springande till mig och säger att han tog regnumret. Så jag gav det till polisen. Jag börjar fråga efter vatten och han är helt stimmig. Och jag sa att jag tar det lugnt. Jag försöker bara prata med Marlin. Även om jag inte vet vem hon är. Så pratar jag bara för jag misstänker att hon har familj och sånt där. Så jag säger, kämpa, tänk på dina barn. Även om inte jag vet det, jag bara... Hon ser ut som en, alltså som jag själv har 4 barn. Så försöker bara hålla henne vid liv. Jag vågar inte göra så mycket för när jag väl... Jag såg bara blod rinna i ansiktet och man såg bara blod på tröjan. Och de sa, kan du försöka förtrycka? Men polis... Taxichauffören vägrade ta några handdukar och jag vill inte ropa på mina barn. För mina barn skrek efter mig och sa mamma, jag sa stanna vart ni är för de inte ska komma till platsen. Jag hörde de skrek mig också och frågade vad det är. Jag sa stanna bara där vart ni är. Mm. Samtidigt som jag höll polisen i luren. Jag drog upp på Marlins tröja hit men hon sa aj då vågar inte jag göra något mer. Även om man skulle kanske kunna... Fast jag hade ingenting. Ingen ville hjälpa mig att ta någonting för tryck eller någonting heller. Så jag försöker bara... Torkade hennes panna med vatten för att sen frågade om jag kunde ge vatten och polisen sa ge inte henne vatten. Men då gjorde jag allt bara för att torka för blodet rann jättemycket från huvudet. Men jag såg inte vad såren var. För så fort man tog här så sa hon aj också så jag vill inte hålla på och gräva hennes huvud heller. Så jag sa bara till polisen ni får skynda er. Men samtidigt när det hände så tänker jag varför inte killen stod där. Om han hade ringt någon minut innan så kanske... Hon har något bättre också, jag vet inte. Mm.
Så det, allting gick ju så fort, för jag, sen när väl polisen kom och ambulansen kom, det är inte vi springer därifrån, mina barn var livrädda. Så jag fick ju bara springa till dem direkt när jag såg att hon var i förvar. Så sprang jag till mina barn. Ja, okej. Okay. Och så ni är på väg mot skola och arbete helt enkelt? Arbete, på dagens först och främst. Och var befinner du dig ungefär när du hör det här skriket? Precis utanför min port. Vi stänger dörren och vi hör skrik. Och jag fick först i tanken att ett par kanske bråkade eller någonting. Och ja, så jag tänkte bara att jag ska gå dit och försöka se vad som händer. För oftast kanske någon, om det är en kille och tjej som bråkar, alltså ett par. Ja. Kanske blir rädda när folk kommer. Men det var riktigt högt skrik. Så jag, efterhand tänker jag, lägenheten som ligger precis vid parkeringen. För jag bor kanske tre portar ifrån själva. Och jag såg i efterhand att fönstret är öppet, att ingen har reagerat. Mm. Ja, du var förvånad över det på grund av att skriket var så... Det var helt, alltså det var helt rabialt, alltså det var, man hörde paniken. Mm. Alltså min dotter försöker skämta, nej mamma det är en katt, jag bara, det här är inget jävla kattljud. Ja. Men du, när du kommer fram, vi har sett lite bilder, så kan man se att det är en garagelänga längs med vägen. Alltså det är ju sophuset, garagelänga utan tak. Ja. Och där var Marlins bil är ju en garagelänga med tak. Ja. Ja just det, precis. Och sen så är det garagelängorna som täcker våra hus, alltså som är, jag kom ju ut genom ett där bom. Så det är garagelänge som är riktiga garagen. Ja men precis, så du kommer ut vid de här riktiga garagen, kommer ut mellan dem liksom? Mellan dem. Och det är där det finns en bom? Mm. Okej. Okay. Och från den här bommen när du börjar se någonting, för jag antar att det är där du... Det är där jag upptäcker. Alltså, det är där du ser? Ja. Ja. Hur långt ungefär är det som du uppfattar det mellan den platsen och där du ser de här personerna? Alltså det är jättesvårt att veta. Alltså hennes bil står ju längst ut i den längan. Ja, just det. Alltså därifrån, alltså, är det 40 meter, 50 meter? Alltså jag vet inte. Ja. Och när du första gången får syn på det, vad är det du ser då? Jag ser en kvinna med en hammare mot en annan mörkhårig kvinna. Alltså hammare mot henne, alltså... Jag ser inte något blod eller någonting stänka, men jag ser en hammare uppe i luften som sedan slängs ner. Jag skriker och springer emot. Så i samband med att du gör din iakttagelse så är hammaren höjd? Mm. Av en blond kvinna, inte jätteblond men blond kvinna, mot en mörktår. Och var står de då? De står vid den vita bilen. Okej. Okay. Fram där. Och jag tänkte att jag ska visa dig en bild så kan du se om det är dels så att du kan peka på var du befinner dig och var du ser de här personerna. Mm. Då ska vi se. Här har jag en bild. Du ser den också framför dig va, Daniela? Mm. Mm. Och då ser man ju längst upp i bild, alltså längst upp. Inne i bilden om man uttrycker sig så, där ser man ju en garagelänga med röda dörrar. Mm. Och så ser man att den längst till höger i bild så tar den garagelängan slut. Mm. Där verkar det vara en öppning. Mm. Och var kommer du någonstans? Det är från den öppningen. Det är i den öppningen. Okej. Okay. Så dina iakttagelser, stämmer det då att det är i höjd med den där garagelängan och ner mot Marlins bil? Ja, alltså jag står mot mitt, alltså man tänker det hålet, man säger. Ja. Jag står mot mitten och sprids för den här bommen. Ja, okej. Okay. Framför bommen då. Och de här kvinnorna, ser du var de befinner sig i förhållande till vad den här Malins bil står? Ja, alltså vid bilen, jag ser ju Marlin stod närmare ut mot bilen. Och hon stod med hammaren, stod mer, alltså hon stod bakom, alltså Marlin stod. Alltså hon står mer bakom, det är inte att hon står face to face. Alltså hon står bakom, alltså hammaren. Och den som står med hammaren står längre in. Alltså om man säger, Marlin står mer mot huven. Alltså längre utåt. Och hon som står med hammaren står längre in. Alltså fast de står bredvid varandra. Men ser, alltså de står med huvudet, alltså de står mot bilen. Mot mig nästan. Alltså kanske inte 100%, men de, alltså ansiktena är utåt. Inte mot bilen eller inåt. Okej. Okay. Och
tolkar jag dig då rätt att den som är de mellan bilarna eller är de framför Malins bil? Inte framför, de är inte framför, de är mot Malins bil. Mot Malins, ja. Men betyder det att de är mellan de två vita bilarna? De är mellan två bilarna, men de är mot Malins bil. Mot Malins. När du säger Malins bil, vilken bil menar du då? Det är den vita som är längst ut, den YFU 457. Ja, okej. Den större vita bilen. Och den person som du som är så att säga längst ut mot öppningen, fram, om man säger ut mot själva öppningen här, den asfalterade ytan. Mm. Vem av kvinnorna är det som är åt det hållet? Det är Marlin. Det är Marlin. Och den stod med hammaren, stod närmare in i garaget. Okej. Okay. Men båda stod ju långt ut, men ändå om hammaren stod lite alltså, längre in, alltså under taket. Liksom. Ja, okej. Okay. Och den här taxichauffören, killen eller mannen, var fanns han någonstans när du... Han stod, alltså... Inte på gräsmattan, om jag säger. Han stod på asfalten, men han kanske, jag vet inte hur många meter, men han stod ändå. Alltså det är jättesvårt. Han stod inte jättenära, han stod kanske 10 meter från. Alltså han stod ju längre från dem. Och han var ju, alltså jag hörde inte någonting om honom mer än då när hon hade sprungit iväg och han säger ring polisen. Okay. Så jag lade märket honom, han stod där men ändå inte efter. Men sen efter, varför inte han gjort någonting? Jag har inte hunnit sett någon om han har skrikit på dem eller någonting. Jag uppfattade bara det jag såg och jag sprang och skrek också. Så jag var ju min egen värld och bara försökte stoppa mig. Han behövde inte göra så mycket för hon sprang iväg när jag kom springande. Ja, och när du iakttar den här höjda armen med hammaren, vad gör du då? Det är då jag springer och skriker som en idiot. Liksom. Jag, fan, alltså, jag vet inte alla fulord jag skrek och... Men inte jag behöver säga här just nu. Nej, men du gör väsen av dig när du springer fram mot jag de här. Jag springer mot och då springer hon iväg. Och hon springer inte framför Marlin ut. Hon springer verkligen runt den vita bilen. Alltså det är bakom och sen tjutt. Okay. Hon talar till mig, men hon hann på så snabbt ändå och försvinner när jag var framme. Och såg du var den här hammaren tog vägen? Jag såg bara knivbladet. Som jag började inte kolla eller någonting. Jag tog henne och såg det bara mitt, bredvid Marlin var hon stod. Okej, okay, att det låg på marken? Då. Marken liksom. Ja. Och sen så, knivskaftet såg jag inte, men när jag väl var med polisen i luren så kom taxichauffören med hammaren och skaftet. Ja. Och polisen sa, rör ingenting. Och då skrek jag bara, rör ingenting. Ja. Men han lägger dem bredvid Marlin. Okej. Okay. Men... Har du gjort någon iakttagelse av att taxichauffören har varit hemma eller framme och dragit hammaren ur händerna på någon? Nej. Kan det ha hänt att han har gjort det i samband med att du kutar fram? Alltså hon höll ju handen, alltså då har inte jag sett det. Nej. Nej, för det är, hon slängde iväg den och sprang iväg. Som du uppfattade så slängde den ljushåriga eller mörkhåriga? Ja, hon som mördade slängde hammaren. Hon slängde hammaren. Och han tog ju efter han hade springit och tagit regnummer. Och när han var borta fokuserade på Marlin. Så jag vet inte vad som har hänt då. Om, alltså hur han sprang efter henne och sånt där. Sen när han kom tillbaka och gav regnummer så uppgav jag det till polisen jag pratade med i telefon. Mm. Och då efterhand han plockade upp skaftet till kniven och hammaren. Mm. Så att det... Men då när du springer fram och skriker dessutom, då säger du att du ser en reaktion från, Seval heter ju det som vi har kallat den ljushåriga kvinnan. Mm. Jag utgår från att det är henne du menar. Uppfattar jag dig rätt att när du springer fram och skriker så blir det en reaktion från Sevals sida att hon rundar bilen och springer därifrån? Ja, och startar en bil precis som är rakt, alltså mitt emot men på andra sidan. Alltså bakom bilen, ja. Men det okay. Och då skriker jag på honom att han ska springa efter och ta regnummer. Och då när du kommer fram till Marlin, vad händer då? Jag tar tag i henne och för henne från platsen. Och hon pratade lite men ändå svamlade. Och ställde henne, för när jag väl reagerade, var då jag såg hans taxibil. Mm. Ställde henne mot den.
försökte prata med henne och hon, alltså hon mumlade men som jag ändå kunde. När jag hade tagit polisen hade jag fått prata med henne. Mm. Och då kunde hon uppge sitt personnummer och sitt namn. Mm. Men sen så blev det när hon väl ramlade ihop och satte sig ner vid bilen. Och varje sekund som gick så blev det bara svammel, svammel. Till slut blev det ingenting. Men ändå gav hon och svammel så fort jag sa att henne att hon skulle kämpa. Att hon har barn och familj och man. Och, även om jag inte vet om hon har det eller inte. Men, och det gjorde det som att hon försökte kämpa. Mm. Men jag vågade inte göra så mycket heller som jag säger. Hon fick ont så fort man rörde någon tröja eller på huvudet rörde jag inte ens. För jag vågade inte. Jag är inte läkare så jag vet inte vad jag ska göra heller. Liksom. Nej. Och utöver det här skriket som du hör initialt, hör du någon andra, någon annan säga någonting eller skrika någonting? Nej, jag hör bara en kvinna, alltså akut, alltså hjälpskrik, men ändå inte, hon skriker någon namn. Men jag uppfattar inte, min dotter började säga att, det var min dotter som sa att hon, det är någon som skriker namn sen, men jag uppfattar inte. Du hörde inte det? Nej, så jag blev bara rädd, men ändå, vad fan händer? Och springer fram liksom, så att jag vill bara se till att försöka stoppa det som försiggår just där. Ja. Man visste var och när du någon. Kommer närmare när du kommer närmare Malin, säger hon någonting då? Uttrycker hon någonting då? Nej, alltså det var ju mer svammel men aj. Och jag försökte, hon klarade av att gå själv men jag höll ändå hennes arm tills bilen liksom. Mm. Men sen var det bara varje sekund så fort hon fick kämpa med att säga sitt personnummer. Det blev hon bara sämre och sämre och jag sa att polisen, ni får skynda er. Alltså mm. Vi såg ambulansen börja åka och åka fel och jag bara fan, alltså, vad gör ni liksom? Mm. Mm. Men sen så började den här taxichauffören bara, jag ska springa efter ambulansen. Jag bara, du behöver inte göra skit för de kommer inte snabbare för att du ska springa på gatan heller, sa jag. Mm. Alltså, det är bättre att försöka ha det lugnt här vid Marlin för att ändå, ju mer stressad om hon skulle bli så. Alltså jag märkte ju själv så fort jag försökte få ur henne någonting så blev hon ju sämre att prata. Så jag ville inte få henne att ha ont mer eller jag försökte bara. Det enda jag försökte skrika att taxichauffören har det någonting. Man hade bara vattenflaskan. Ja. Men om man hade någon handduk eller något kanske man bara kunde försöka. Jag torkar med servett liksom försöka trycka eller någonting. För hon var jätteblodig i bröstet. Sen att det rann från huvudet. Sen kom hon och slagit bakom mig. Det rann jättemycket blod. Vi fram. Men ändå såg jag inte något sår tydligt här. Jag vet inte var såren var. Liksom. Och när du kom fram till Malin, när hon stod mellan bilarna där, såg de om hon var lika blodig då? Jo, alltså hon blödde. Hon hade en svart väska hängande. Ja. Så det, nej, alltså hon blödde hela tiden. Hon var ju blodig här, alltså över kläderna. Det rann blod hela tiden. Och så när du kom fram så var hon redan blodig, hon både i ansiktet och... Ja. Okej. Och förstod jag dig rätt som att det är du som sen hjälper henne med att stödja henne i armen, sa du det? Ja, alltså, jag tog henne mot bilen. För taxichauffören sprang iväg och skulle ta regnummer. Ställde henne vid bilen, men sen efter 30 sekunder, 45 sekunder, alltså, jag kan inte säga tid exakt, men det var fort. Satt hon sen ner vid bilen. Ja, okej. Okay. Men det är inte taxichauffören som går med Malin fram till sin bil? Nej, han sprang och... Och tog regnummer. Ja. För det var han som sa till mig, ring polisen. Och efter han tänker, varför inte han har ringt polisen? För han var 30 sekunder innan, en minut innan, jag vet inte, när han kom. Men jag kom väl runt om, jag ringde polisen 14 minuter över 7. Mm. Då måste jag ha kommit alldeles så fort, så jag kom väl 13 över, jag vet inte. Mm. Men 14 över var på min telefon. Alltså som jag såg att jag ringde dem. Just det. Jag tror ditt samtal är registrerat 07-13-56 eller något sånt. Ja. Det är ju 07-14. Har du någon uppfattning om hur länge det dröjer sen innan första räddningsbil kommer? Hur lång tid tar det som du uppfattar? Alltså jag kommer ihåg att jag gick därifrån innan halv. För jag hann sen, för sen var jag ju stressad. Så jag sprang till dagis och bad om ursäkt och hinner med frukost. För frukosten är 7:30. Och jag hann med tåget 44 som går från brostation. Mm. Så det var så jag var ju jättestressad och bara och alla frågade vad hänt. Jag sa nej och bara stressade. Jag tänkte bara jag måste vara i tid till jobbet också. Mm. Även om de sen skickade hem mig och sånt där. Men jag är ju väldigt så här, ska vara i tid och sånt där. Mm. Vad som har hänt. Så det måste varit innan halv om jag hann. Ja, det måste. Då vi tänker att samtalet var 7:14. Hur lång tid tror du ungefär? Om du just alltså tänker om jag har hunnit till dagis
innan halv. Primecrime.se. 7 minuter. Alltså, 7-8 minuter eller 7 minuter, sa du? Ja, 7 minuter. Mm. Mm. Alltså, allting gick ju så himla fort. Det enda som kändes lång tid var när man väntade tills polisen kom. Ja. Det var ju polisen som kom först. Eller ambulans först. Och sen så ambulansen först. Mm. Mm. Och sen så bara slängde henne på britsen. Och så väntade man. Sen sprang jag därifrån, för mina barn skrek efter mig hela tiden. Ja. Och sen kom det en massa annat folk och frågade vad hände. Jag bara, ni ska inte bry er. Alltså, om de inte hjälper så tycker jag de ska gå. Liksom. Mm. För det är begränna, för bussen går ju 32 från vår busstation finns det östra. Så då började folk komma, för bussen skulle komma. Mm, mm. Jag vet att du har varit lite kritisk just mot att ingen hjälpte till även innan dig. Det har du, alltså det jag tänkte, har du uttryckt varför, tidigt i det här ärendet. Liksom. Eller hur? Alltså jag har tänkt lite varför han inte har ringt innan. Mm. Han bad ju mig ringa, men jag kan inte. Han kanske har kommit 2 sekunder innan, men jag kan inte veta. Och jag har inte pratat med honom om det heller. Jag vet inte vem han är. Så mm. Det är ju bara någonting som kommer i min hjärna. Liksom bara om man hade ringt 1-2 minuter innan, så hade kanske ambulans och polis varit 2 minuter innan. Så kanske hon hade överlevt. Liksom. Mm. Mm. Ja, det är sådana spekulationer som du har. Jag förstår. Och under hela den tid som du iakttar de här 2 kvinnorna. Dels när de då står mellan bilarna. Och fram till dess att Seval då springer från platsen. Ser du då något våld utövas? Alltså jag ser en arm uppe. En arm uppe. Men du ser inte att det blir slag? Sen gick allting så fort. Alltså allting. Men ändå, Marlin skrek ju hela tiden. Tills Seval har sprungit därifrån. Okay. Och vad var svaret på frågan? Nej, alltså jag såg bara hammaren uppe. Jag såg inte om det slogs i slogs huvudet just då. Nej. Men nu sa du någon uppgift. Jag kanske uttryckte mig lite otydligt när jag frågade om du hörde. Om det var några ljud eller något prat eller någonting sånt. Men du sa att Marlin skrek. Alltså jag hör ju skrik. Alltså det är ju, när jag ser hammaren så är det precis. Det är ju inte när pratar, det är inte precis när jag är i bilen. Det är ju när jag står vid den här bommen. Alltså allting går fort. Jag hör ju skrik hela tiden, springer emot. Även om jag, precis när jag springer mot ser man den, men Seval hinner ju försvinna på direkt också. Alltså allting gick ju bam, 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 bam. Jag förstår. Så det här skriket är inte bara ett kort skrik, utan är det en längre period som det är skrik då, eller? Är det så jag ska förstå det? Alltså jag har skrik till Seval flyr från platsen nästan. Okay. Och det är ju precis, för Seval flyr, alltså hon är ju borta alltså innan jag ens kommer fram till Marlin. Ja. Alltså det är ju på vägen när jag springer fram. Så jag är inte ens i närheten av bilen när Seval har försvunnit. Nej. Okej, så hon... Så när jag är framme vid Marlin, då är hon i bilen och stärker starten. På andra sidan, liksom. På väg bort. Mm. Så hon har ju ändå, det ändå springa framför bilen. Det går ju snabbare, men hon gick ju bakom, inne och runt. Ja, okej. Och vad heter det? Och då hör du att hon startar bilen, eller? Har du minnesbild av det? Jag hör inte starta, men jag hörde en vroom, alltså när det gas och så. Gasar hon kör som är riktigt... Ja. Det var inte lugnt att åka därifrån, det var ju snabbt. Och förstod jag det rätt att du fick regnumret av taxichauffören som du meddelade till polisen? Mm. Ja. Och din uppfattning om Marlins medvetandegrad, var hon vid medvetande hela tiden under den tid som du var kvar på platsen? Ja, det var hon. Tills ambulanspersonal tog henne. När ambulansen kom? Mm. Okej, ja. Bara att hon blev sämre. Att hon, ögonen började slumra lite och jag sa kom igen, kom igen. Då kollade hon upp, men sen så fort man inte sa något så blev det att hon vickade med huvudet ner. Ja. Där. Men hon var ju vid medvetelsen att hon var ett väldigt dåligt skick. Ja. Jag såg liksom. Jag förstår. Daniela, då har jag fått svar. Jag undrar bara om du kan minnas hur de här 2 kvinnorna står i förhållande till varandra när du ser hamman. Alltså det är som jag säger. Alltså, bilen är så ju framme nu utåt. Ja. Och det är som att kvinnorna, alltså Marlin, alltså Seval står bakom Marlin. Ja.
men ändå snett. Alltså det, om det här är Marlin och det här är Seval. Ja. Vad jag ser när jag ser är ju en mörkare kvinna framför en annan blondare kvinna bakom så här. Mm. Och han är i luften. Så de står inte framför varandra. De står ju snett där. Alltså det är ett halvt. Alltså inte precis bakom heller. Nej. Det är... Jag tror jag och de står ju mot... på sidan. Nej, men på sidan ja. Bakom ändå. Liksom. Ja, jag förstår. Och det är ju... De står ju lutade mot den stora vita bilen. Just det. Mm. Och Marlin är närmare utåt från parkeringen. Mm. Och Seval står närmare inåt. Men ändå är de... på varandra, förstår du, att de är mot varandra. Mm. Men springer du mot de här två kvinnorna? Alltså jag springer, för när jag står vid bommen, det är ändå jättesvårt med, jag går inte efterhand och håller på stegar och sånt där heller. Nej. 40, när jag var på förhör så är 100 meter, när vi väl var där så tyckte de inte att det var det, men jag kan inte alltså tänka hur långt det är liksom. Men när man står därifrån och när de har tagit bilder, alltså att se med ögonen ser man alltså jämfört med kameran med mina ögon, man ser tydligt så här då, som hon framför mig. Och då står Marlin längre fram och hon snett bakom så här. Just det, jag tror. Och man ser huvudena mot mig. Ja. Alltså utåt. Mm. Taxichauffören borde ha sett väldigt bra. Mm. Men uppmärksammar du de här kvinnorna genom att skrika eller säga någonting? Alltså jag skriker, som jag säger, jag lät säkert som en psykopat. Alltså jag skrek och sa de fina ord man kan säga. Liksom. Alltså jag blev ju, just då efterhand tänkte så många säger, hur fan vågar du tänka om de hade hoppat på dig? Men just då tänkte jag bara få stopp på det som hände. Liksom. Så jag sprang bara rakt fram. Jag hann ju inte, jag var inte i närheten. Alltså hon sprang bara iväg. Liksom. Ja. Verkade som hon hade bråttom, eller hur ska man uttrycka alltså det? Bara så, ja, det var ju bråttom, alltså hon fick ju... När jag kom, ja. Och det är därför som jag, det kanske man behöver inte ta upp nu, men när man tänker efterhand, när man har varit på de här minnesgrejerna vid parkering och sånt där, när man väl såg döttrarna där, så tänkte jag efter, det kanske inte är mitt jobb, jag tänkte, men som jag säger, det här som har hänt gror mig tyvärr hela tiden, tänkte jag, hon kanske blev rädd för att jag är mörkhårig, man har sett barnen mörkhåriga, hon kanske trodde det var en dotter som kom springande och fick... Jag vet inte, nej, det är inte mitt jobb heller, liksom, men hon sprang iväg så fort jag ens var i närheten av bilen. Ja. Eller det räcker bra om du försöker svara på frågorna. Mm. Mm. Jo. Mm. Men uppfattade du om den ljusare kvinnan som stod i hammaren i höjden, uppfattade du om hon såg dig? Kan du säga någonting om det? Alltså vad jag ser är ju båda kvinnorna är ju mot mig. Ja. Men jag fick inte någon kontakt. Alltså nej, jag fick ju bara skrek, bara sprang emot och hon sprang iväg. Mm. Så att, och när Seval springer iväg, kan du säga bedöma vilket avstånd du är i förhållande till båda de här kvinnorna? När Seval springer? Ja, när hon lämnar så att säga platsen där. Alltså jag är väl, om man kollar på den här bilden som är framme, ja. Så är jag cirka, om du ser bilen mitt emot som är svart. Mm. Så jag är inte vid den, men runt i avståndet kanske lite mot ner mot höger, alltså mot bilarna vid parkerar så. Mm. Så jag vet inte hur många meter det är, men jag har hunnit sprungit kanske hälften av biten fram från grinden till bilplatsen, bilen vart de stod. Ja. Så i mitten av den längen liksom. Jag förstår. Mm. Ja, men då så. Tack, inga fler frågor. Mm. Advokat Halef. Nej, tack. Försvarare. Mm, tack. Hej Daniela. Jag har några frågor till dig också. Jag tänker att du pratar här vid namn. Alltså du benämner de här kvinnorna vid namn. Visste du där och då vad de här kvinnorna hette? Nej. Efterhand står det ju i tidningen och i början säger hon som skadade. Och då säger hon att hon heter Seval och det står ju på pappret också när vi kallades och sånt där. Och jag... De här personerna känner jag inte alls, även om vi bodde på samma gång länge. Mm. Men som jag säger, även om jag bott från 2012 med 2017 just där, så visste inte jag vem de var för en minnesgrejen. Så det här är någonting du har läst sig till efter händelsen, Seval och Marlin. Ja. Mm. Har du läst mycket om det här fallet i media? Nej, alltså det enda jag har kollat på varför mina barn är när de filmade mig, Aftonbladet. Mina barn sa att jag är med där.
Jag har försökt efterhand. Det är därför jag fick som chockat. För jag tänkte när det är själva tingsrätten. Det här är ändå 7 april och nu är det 11 augusti. Jag fick kallelsen förra veckan. Så mina barn har inte mått så bra efter det här. Jag bara undrar egentligen om du har läst om det här fallet i media. Du tolkar inte, som att... inte mer än det som stod när jag själv var med. Har inte du läst någonting om det här när kvällstidningarna till exempel? Har... Jag läser inte det, jag har inte tid. Jag... Okej. Okay. Flashback? Nej. Du har inte läst någonting? Nej. Okej, okay. Du nämnde en minneshögtid. Har du varit på Marlens minneshögtid? Den som var vid parkeringen, jag visste inte om den. Men så är det en granne som bor 3 längre ifrån. Som ändå alla visste ju om sen att jag har var med om händelsen. Så de sa, kom ut, de tände ljus för Marlin. Och då kom jag ut med mina barn dit och såg jättemycket ljus. Mm. Du har varit på en minneshögtid. Har du träffat Marlens anhöriga? De stod ju där när de hade minnesgren vid bilen. Mm. Har du pratat med dem och kanske till och med kramat dem då? De kramar om mig. Och så tack. Ja. Och det är ingen, du får göra det. Det är inte något konstigt med det. Men jag vill bara höra om det så att du har etablerat en kontakt med de anhöriga till Marlene. Nej, alltså de kramar ju just då. Och jag la en ängel vid blommorna och ljusen. Har ni haft kontakt efteråt? Nej, inte mycket. Alltså det är som jag säger. Ena dottern har en liten hund. För efterhand, jag känner inte dem. Men mina barn klappar alla hundar. I vårt område. Men Daniela, så här, när du säger inte mycket. Har ni haft kontakt du och de anhöriga? Jag har sagt hej när mina barn har klappat en av dotterns lilla vovve. Okej, men ingen annan kontakt? Nej, jag har bara frågat när tingsrätten är med dem, vet inte. Har du talat med dem på telefon om det eller så här? Det är när vi har träffat med hunden. Då förstår jag. Men när du säger att hon som mördade slängde iväg hammaren. Det är det du... Du har så att säga dragit den slutsatsen eller har läst eller hur kommer du fram till det? Det är det jag har sett. Men du har ju inte sett någon våldsanvändning eller hur? Nej, men jag såg hammaren och sen med ja men det stod ju den dagen när jag blev intervjuad av de läste tidningen. Ja men den 7 april. Jag förstår. Ja. Men det är rätt uppfattat att du har inte sett någon som helst våldsanvändning under de här den här tiden som du ser de här två. Nej, mer än hammaren bara. Mer än en höjd hammare. Mm. Och från det att du uppmärksammar de här två kvinnorna, skriker till och som jag förstår din version att hammaren slängs iväg och den här kvinnan springer. Vad gör du för uppskattning av tid? Alltså från att du ser till att den här kvinnan springer iväg. Är det sekunder? Alltså det gick ju jättesnabbt. Det, som jag säger, när jag kommer till den här grinden, det är inte som att jag stannar upp och kollar. Alltså jag... för skrik och springer emot så det är ju du skriker direkt. Ja, det är alltså det är ju väldigt snabbt. Väldigt snabbt. Ah, så jag kan inte säga tyvärr. Men jag förstår. Och vad hamnar du i för sinnestillstånd när du gör de här upp eller de här? Alltså när jag skriker till blir jag mest arg. Men sen när jag väl kommer fram till Marlin när man ser henne skadad, först måste jag vara mest lugn. Jag var jättestressad för mina barn skrek på mig och var rädda. Men när jag tog henne till taxibilen så ville jag försöka allt för att hoppas att hon lever. Liksom. Mm. Jag såg henne vid liv när ambulansen kom. Ja. Och sen bara om vi uppehåller oss lite grann kring att hammaren, som jag förstår din version så tappar den här kvinnan eller slänger hon hammaren på marken. Någon springer iväg. Mm. Ja. Och ser du hammaren hamna på marken? Nej, det enda jag började inte hålla på att kolla runt när jag tar fram Marlin. Det enda jag uppfattade var knivbladet. Mm. Var är taxichauffören när hon slänger hammaren? Det är som jag säger, när jag springer fram innan jag hinner skrika till honom. Han skriker till mig att först att ringa polisen. Mm. Han står ju alltså framför vita bilen med lite längre. Jag kan inte säga om det är... 6, 7, 10 meter, men det är lite, alltså det är inte jättenära bilen. Nej. Det vill säga han står inte enligt din uppgift vid sidan av de här kvinnorna eller på dem så att säga, när den här hammaren slängs. Nej. Han står ju en bit framåt. Så enligt dig så är det inte han som tar ifrån dem hammaren eller något. Inte vad jag ser, nej. Nej. Och när du sen då att säga, närmare Marlen, alltså ditt första intryck av henne, hur verkar hon må då?
när hon står upp och är så att säga, nära dig? Alltså hon verkade ha jätteont, för när vi gick var det ju inte att vi sprang fram. Hon gick sakta och fortfarande mumla. Vi började inte... Är det ditt första intryck av henne? Att hon såg dålig och hon var helt blodig. Mm. Med rättens tillstånd då, en avvikelse på sidan 230 som är ett förhör med Daniela Abid som hölls den 14 april i år. Kommer du ihåg att du hördes av polisen 14 april? De kom hem till mig. Ja. Är det ett långt stycke vi ska läsa? Nej, det är en mening. Det första stycket, sista mening på sidan 230. Och då egentligen så innan jag ställer frågan, minns du vad du sa angående kvinnans skick? Alltså det första du så att säga upplever hennes skick. Minns du vad du sa till polisen 14 april? Jag måste ställa den frågan för att få läsa. Inte exakt vad jag tror. Nej, jag förstår det. Du har ju hört länge och väl där. Men då står det i alla fall enligt polisens anteckning och det är en sammanfattning i, det här, i den här delen av förhöret att Abid, du har beskrivit hur du se det här med att handen slängs och så vidare. Abid tog hand om kvinnan som just då verkade må bra då hon stod upp mot en bil. Känner du igen att du uttryckte så? Ja, hon, alltså hon stod ju upp mot bilen men hon blödde ju fortfarande. Och... Ja, men i det här skedet, för det här är liksom första skedet när du kommer fram till henne. Kan det stämma då att det du sa 14 april är korrekt? Att hon verkade må bra där och då när hon står upp i bilen? Alltså när jag har sagt att hon mår bra är ju att hon står ju upp. Hon ligger ju inte blodig. Nej. Och samma fråga då med blod. Vilket var detta? Det är första stycket på sidan 230, sista meningen i det. Första stycket, sista meningen. Och meningen innan är Abid skrek på taxichauffören att han ska notera registreringsnumret och han sprang efter. Och sen kommer det jag läste. Abid tog hand om kvinnan som just då verkade må bra då hon stod upp mot en bil. Okej, okay, och jag fattar. Det är en skillnad på hur hon mår då och på hur hon mår sen. Men... Och då frågar jag samma sak med blodet, för jag har förstått att hon blöder och så vidare. Mm. Är det någon skillnad i liksom blodtillströmning där precis första anblicken och tiden senare? Kommer det mer blod eller hur upplever du det? Alltså hon var ju blodig och när hon väl stod mot taxibilen sen och satte sig ner. Mm. Det rann ju från att när jag tog hand om henne, det rann ju. Mm. Kom det mer blod? När hon sätter sig ner och du tar hand om henne. Det blir alltså det rinner ju, vi torkar ju hela tiden. Men det är inte att det, men det rinner hela tiden. Mm. Det fortsätter rinna. Det fortsätter, det stoppar inte förrän jag lämnar av henne till ambulansen. Då tolkar jag ditt svar som att det kommer mer och mer blod. Ja, men det rinner ju hela tiden, det stoppar sig inte upp. Precis, då är vi överens om det. Det var mina frågor till dig. Tack. Det var en ytterligare fråga från någon fråga. Egentligen bara en fråga, Daniela, som jag funderar över. Det är när du säger att Sival, när hon kutar iväg så sa att hon sprang bakom bilen. Kan du beskriva bakom vilken bil? Är det bakom Malins bil? Det är bakom Malins bil, att det är ut från baken på sidan och sen vid staketet. Eller vad man jag fattar. Så att hon står på, om vi tittar härifrån sett, på mellan de två vita bilarna. Alltså om man ser från mitt, alltså här vart jag sitter, där vid höger sida av bilen, det är ju mellan båda vita bilarna. Ja, precis. Alltså är det där de står? Det är där de står fram och hon springer bakåt, alltså bak mot bilarna. Och bakom, så runt bakdelen bakom, då? Bakdelen av bilen, på andra sidan av bilen och sen ut genom, där var blåa banden och det, de fanns inte där då, men på den här bilden. Så det blev ju verkligen... Så tar hon då direkt till höger när hon kommer ut framför Malins bil? Ja, för Malins bil är så här. Och det här står hon framför. Nu är det här. Hon springer ju bakom. Ja. Så och ut. Ja. Det är så om inte hon har hoppat över. Alltså hoppar över bilen. Så hon sprang ju så. Det räcker att du lyfter på frågan bara. Mm. Ja. Så när hon då har gått bakom Malins bil. Och så längs med sidan. Svänger hon då runt planket. Och gå längs med det till den bil som hon har parkerat bakom. Är det rätt uppfattat? Ja. Ja, men okej, då fattar jag. Tack. Ytterligare fråga. Målsägaren biträder. Nej, tack. Försvarare. Nej, tack. Då är förhöret avslutat. Det är förhör med Therese Kullberg som avlagt vittnesed. Åklagaren inleder, varsågod. Ja, tack. Kort bara, ditt jobb, vad är det? Jag är chef för logiavdelningen. På FM-log i Försvarsmakten. Okej, okay. Och din position, var sitter du någonstans? Jag sitter i Karlskrona. I Karlskrona. Och
Och Seval som sitter där till höger om dig. Mm. Är det någon person som du känner sedan tidigare? Ja, jag känner Seval sedan tidigare, sedan många år. Primecrime.se. Ja. Har ni haft kontakt med varandra, träffat varandra eller? I jobbet. Endast i jobbet. Mm. Malin, var det någon person som du var bekant med? Ja, jag kände Malin också. Och sen 2009 tror jag det var när vi hamnade på samma avdelning, alla tre egentligen. Ja, okej. Det här är egentligen några korta frågor bara för att utreda lite bakgrund till varför inte Seval fick fortsatt anställning. Mm. Kan du kort beskriva det om du vet någonting om det? Ja. Det var ju leverantörsbyte från, vi köper ju de här tjänsterna från extern leverantör. Ja. Och nu senast har ju Samhall haft det här avtalet. Vid leverantörsbytet nu, jag har själv varit sjukskriven ganska länge så att jag var inte riktigt med vid det arbetet. Och Seval stod inte med på de listorna för personer som skulle vara gå över till det nya avtalet helt enkelt. Mm. Ja, det är ju ISS då som är ny leverantör som har det yttersta ansvaret för vem som de anställer. Ja, mm. Och vad har Försvarsmakten sagt angående den här frågan då? Vi har inte rekommenderat det vidare. Alltså Seval vidare? Ja. Eller? Så ytterst kommer det en uppfattning från Försvarsmakten om att man inte anser att Seval ska fortsätta sin... Nej, vi har inte uttryckt att hon inte ska fortsätta, utan vi har lagt det ansvaret på ISS. Okej, men ni har inte rekommenderat att hon ska fortsätta, var det rätt uppfattat? Ja. Okej. Har Malin haft någon del i det här? Nej. Hon har inget, ingenting att säga till om det, utgår jag från. Okej. Vet du vem som skulle underrätta Seval om det här, att hon inte skulle få fortsatt anställning? Hennes arbetsgivare är ju ytterst ansvarig för att meddela dels som uppsägning och sen den nya då vet jag inte vad den har för ansvar egentligen att meddela huruvida man... Jag misstänker att du var på att Seval var på träffade ISS. Så då måste ju de också meddela huruvida man får tjänsten eller inte. Okej, okay, men det är ingenting som du har varit inblandad i vart fall? Nej. Nej. Utan det du kan säga det är att Försvarsmakten har sagt att man inte har rekommenderat att Seval ska få fortsatt anställning. Men det är inte ni som har ansvar att meddela Seval det. Nej. Nej, okej. Har du haft någon kontakt med Malin angående just de här funderingarna? Mm. Hon ringde till mig 9 mars var det. Vem pratar vi om kontakten med nu? Fråga Malin. Malin, ja. Malin, ja. Hon smsade mig och bad mig ringa henne, vilket jag gjorde. Mm. Och undrade om jag visste någonting om Sevals tjänst, vilket jag inte egentligen gjorde. Hon var orolig och upprörd egentligen över den konflikten som Seval och Malin hade. Ja. Fick du någon klarhet i vad det grundades i? Nej, att Seval var orolig och att hon inte skulle få tjänsten då och att Malin hade fått, jag vet inte om det var klart om jag tror det. Mm. Och att hon då upplevde att Seval anklagade henne för att hon inte hade fått sin tjänst då. Mm. Vet du om Malin sökte även Sevals tjänst? Nej, jag kan inte säga det 100%, men det är väldigt osannolikt att hon skulle söka den, säger jag. Ja, men du har inte 100% i koll? Nej, jag har inte insyn i rekryteringsprocessen. Nej, alls. Nej. Men jag förstår inte varför, för hon uppfattar att jag trivdes på sitt arbete. Vad sa du det sista? Jag uppfattar att hon trivdes med det hon gjorde med sitt arbete. Ja, just det. Och den tjänst som Malin fick fortsätta, det var den tjänst som hon sedan tidigare hade. Så uppfattar jag det. Mm. Ja, okej. Okay. Ja, nej, men då har jag fått svar på det jag funderade över. Tack. Advokat Mats Fritz. Nej, tack. Försvararen, varsågod. Ja, tack. Hej, Therese. Förstår jag det rätt att du själv har inte gett besked till Seval att hon inte får en ny tjänst på ISS? Nej, för att jag är inte hennes arbetsgivare. Nej, jag... du är hennes chef på något sätt.
Nej. Jag har arbetsledning i den mån. Söval har ju utfört den tjänsten som vi har i uppdrag att leverera åt Försvarsmakten. Men det här är ju ett kundleverantörsförhållande. Där Söval har jobbat hos leverantören och jag är kund och köper den här tjänsten av Samhall och nu ISS. Då. Mm. Men har du haft... Eller jag, Försvarsmakten. Jag fattar. Men hade du kontakt med Söval i egenskap av arbetsledande funktion då? Ja, jag har haft det mycket tidigare. Sen så har jag, som jag sa tidigare, varit sjuk ganska länge. Under den tiden har min personal också då haft större kontakt med Söval och de andra orterna där vi bedriver samma verksamhet. Mm, okay. Men kan det vara så att Söval i alla fall har uppfattat dig som en person som hon har kontakt med egenskap av arbetsledningen på? Ja, absolut. Ja. Så vi har haft väldigt tät kontakt tidigare. Mm. Kan hon till och med ha uppfattat att du är hennes högsta chef? Ja, tidigare tror jag att det kanske har känt så. Ja. Men ja. Och du har inte gett hennes besked då om att hon inte får fortsätta för ISS. Gav du Marlene ett besked den 9 mars att Söval inte skulle få fortsatt förtroende och jobba för ISS? Nej, det vill jag inte påstå att jag gjorde. Jag antog att eftersom Marlene hade fått veta att hon fick tjänsten så kanske jag antog att Söval inte fick gå vidare. Men det var inget jag hade klart på papper eller så. Eller fått uttryckt. Nej. Men ja. Men sa du någonting till Marlene som hon kan ha tolkat som att Söval inte... Att du ger besked helt enkelt att Söval får inte fortsätta jobba för ISS? Ja, jag tror jag sa att om det är så att Söval inte har fått det så finns det en anledning till det och att Marlene skulle vara glad för sin skull att hon fick fortsätta. Okay. Om hon inte har fått det, alltså som någon slags antagande då? Ja. Mm. Men inte att du sa att hon inte har fått det? Nej, jag var inte 100% på det. Nej, så att okay. I så fall var det slarvigt uttryckt. För då vill jag läsa upp en sak som enligt polisens anteckningar har uttryckts av David förhör. Din avvikelse då, det är på sidan 359, ett förhör med dig, Therese, som hålls 12 maj 2022, 12.15, det är på telefon med förhörsledare Kristin Portnoff. Förhöret börjar på sidan 356 och det vi relaterar finns på 359, 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken nerifrån. Sjätte stycket nerifrån, sidan 359 och då är det två sista meningarna på det. Minns du, ska jag fråga först, vad du sa till polisen angående den här delen, nämligen vad du hade sagt till Marlene om Sivals fortsatta tjänst? Jag förstår om du inte minns det ordagrant, men jag måste ställa frågan för att få läsa. Vad jag sa i förhöret? Ja, vad du sa till polisen. Det är svårt att komma ihåg, det går bra att läsa. Ja. Ja. Då står det enligt polisens anteckning att du sa så här då, jag läser också meningen innan för att få kontexten. Therese sa till, det här är alltså vad som sades mellan dig och Therese, eller förlåt, dig och Marlene 9 mars. Och du har redan bekräftat att ni hade ett samtal. Absolut. Eller, ja. Therese sa till Marlene att hon fick gå vidare med sin tjänst hon hade fått och inte beblanda sig med Söval eftersom hon inte mådde bra. Therese sa att det fanns en anledning till att Söval inte fick tjänsten av ISS. Och så kommer också nästa mening. Under samtalet förstod Therese på Marlene att hon upplevde det som jobbigt eftersom de båda varit vänner länge. Mm. När jag minns att du uttryckte det så här till polisen. Ja, ungefär så uttryckte jag mig till polisen. Ja, och då betyder det, om jag förstår rätt, att det är så du uttryckte dig till Marlene också. Ja. Ja. Ungefär så var svaret. Ungefär så, precis. Och om jag säger att jag uppfattar ju att det du sa till Marlene, det var ju att Söval inte hade fått sin tjänst. Kan det vara så att du trodde att hon visste det eller att du, jag förstår. Att vem visste? Att Marlene på något vis redan visste att Söval inte skulle få din tjänst, att du trodde det eller? Nej, det tror jag inte att Marlene visste om. Nej, kan det här vara du som talar om det för henne helt enkelt till Marlene? Kan du ställa frågan? Jag undrar ju om det är så att du har sagt till Marlene att Söval inte får fortsätta tjänst hos ISS. Och det är det som min frågeställning rör här. Och nu läste jag det som du sa till polisen. Eftersom det var 9 mars och det skulle tillträdas 1 april så antog jag att Söval inte hade fått tjänsten, ja. Okej. Och det är korrekt att du har uttryckt det så här till polisen. Ja. Mm. Då blir det bara det. Sen så avslutningsvis också, Therese, vill jag bara höra med dig om du har någon uppfattning om
Sevalls mående. Jag ser ju att du har sagt också att du har sagt till Marlene att Seval inte mår bra. Hur uppfattade du att Seval mådde här i mars då framförallt? Vi hade inte jättemycket kontakt. Jag tror vi hade kontakt ett par gånger. Terminalen och lite sådana saker, bara kort på hotellet. Så. Mm. Det jag vet, vi har ju briefing, vi har ju flera orter vi har hand om, det är inte bara Kungsängen. Så att, då kommer saker upp, att saker som inte fungerar och så folk går hem kanske så, som Seval gjorde ganska frekvent sista tiden då. Och det är det ett antagande från min sida att hon inte mår bra, att hon går hem för att hon mår dåligt. Så det är riktigt att ni uppfattade, eller du uppfattade, att hon mådde dåligt? Jo, men det är, vi har uppfattat det under en lång tid att Seval inte har mått bra. Mm. Har du satt in några insatser med anledning av det? Det är hennes, det är hennes arbetsgivare som får svara på de frågorna, för att det är inte jag som är det. Okej, och det är Samhall då? Ja. Men Försvarsmakten hade gett samhället uppdrag att sköta de här tjänsterna, är det rätt uppfattat? Ja. Mm. Och du och Seval hade i alla fall kontakt om hennes arbetsuppgifter. Ja. Så då, även om det är Samhall på pappret som ansvarar. Då fattar jag. Tack. Finns det ytterligare frågor på någon fråga? Nej, då är förhöret avslutat. Det är förhör med Mats Josell, som har avlagt vittnesed, och det inleds av åklagaren. Varsågod. Ja, tack. Mats, jag har några frågor angående ett samtal, ett telefonsamtal som jag tror du hade med Seval Olsson. Mm. Kan du berätta om bakgrunden till varför du hade ett sådant samtal? En lite längre bakgrund är att jag var den som genomförde en säkerhetsintervju med Marlene, någonting vi gör inom Försvarsmakten som är väldigt djupgående. Den tog väl i runda slängar 2 timmar. Så jag hade ju en bra bakgrund till den, till henne som person. Mm. Och en av de grejerna vi frågar vid de tillfällena är om det finns några konflikter. När var det samtalet? Ungefär. Det var en vecka-ish före jag talade med Seval sen. Okej, och var befinner vi oss tidsmässigt då? Det finns säkert i polisutredningen med datum. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Nej, men talar vi om att det är nu under våren 2022? Ja. Det står angivet i ditt förhör att det skulle varit den 3 mars som säkerhetssamtalet med Malin var. Det stämmer säkert. Det stämmer det säkert. Okay. Behövs det så kan jag förutera. Bara så vi vet på ett ungefär när det var. Mm. En av de grejerna som man gör när man gör de här säkerhetsintervjuerna eller samtalen är att då gör vi det mot en speciell befattning. Och det behöver jag för intervjun för att kunna från det generiska underlaget hur man gör det kunna rikta det mot jobbet. Så jag visste ju vilket jobb Marlene skulle intervjuas för. Och ungefär en vecka efter, eller några dagar, inom en vecka efter ska jag väl säga, så tog Marlene kontakt med mig. För då hade hon talat med Seval. Och Seval var av uppfattningen att Marlene var ute efter hennes jobb. Och då bad Marlene mig, liksom frågade, kan du göra någonting? Jag har ju ingenting med dem att göra, för de tillhör egentligen de är ju inhyrda konsulter till Försvarsmakten. Mm. Men ur ett mänskligt perspektiv så tycker jag att det var väl rätt enkelt i så fall att jag förklarade att Marlene inte kunde ta Sevalls jobb eller intervjuades för det jobbet överhuvudtaget, utan för det jobbet hon haft tidigare för Samhall, att hon skulle byta arbetsgivare. Och om det var så att hon hade varit aktuell för det andra jobbet hade jag känt till det. Så att jag sa till Marlene, jag ringer upp och reder ut missförståndet och sen talar jag med Seval. Och det samtalet med Seval, hur avlöpte det och ungefär hur långt var det? Det vet inte jag exakt. Det var inget kort samtal. Men
det var ju en sån här grej som jag aldrig trodde skulle få någon betydelse i mitt liv. Så att, då får man gå tillbaka till mina telefonuppgifter och så får se hur länge det var. Ja, men det är inte så viktigt. Men det var inte något kort samtal? Någonstans mellan 10 och 15 minuter. Mm. Kanske 20. Ja. Och syftet med samtalet för mig var ju att förklara för Sevall varför Marlene inte var aktuell för hennes jobb. Och eftersom jag inte hade någonting med det här att göra i jobbmässigt så att säga. Jag var ju neutral i det här. Ingen relation till någon av dem. Ja, jag försökte nå fram då till Sevall och förklara att Marlene inte var aktuell för jobbet. Överhuvudtaget någonting mot hotell, utan hon skulle jobba med det som vi kallar för lokala tjänster och chefa det. Mm. Och hur gick det samtalet då? Nådde du fram? Nej. Och vad berodde det på, tror du? Det vet inte jag. Men om jag får spekulera så tror jag att Sevall var låst i sin uppfattning. Men man kan säga så här att om det här, jag uppfattade det. Jag uppfattade som att jag inte nådde fram. Jag ringde upp Marlene och sa att jag har försökt att förklara att ni inte konkurrerar om samma jobb. Men jag uppfattade att jag inte nådde fram och kunde övertyga henne. Och jag är rätt duktig på att kunna sälja in ett budskap annars. Här misslyckades jag. Så kan man dra slutsatsen då att när du la på luren så var Sevall av samma uppfattning fortfarande, att hon alltjämt trodde att Marlene var ute efter hennes jobb. Det är ju en ren spekulation. Ja. Jag kan ju inte vara i hennes huvud. Nej. Så jag har ingen aning. Men man kan säga så här, jag omvände inte henne så att vi var överens om att det var orimligt att Marlene sökte hennes jobb. Nej. Och jag kunde inte uttala mig någonting om Marlene på något sätt manövrerade för att manövrera ut Sevall. Det hade jag ingen kunskap om. Nej. Jag kunde ju bara uttala mig om det jag hade gjort. Mm. Och det var ju den här intervjun. Jag hade de fakta som jag hade från Livgardets sida att Marlene inte var aktuell för mer än ett jobb. Mm. Och det var det jobb som hon tidigare har haft? Ja. Ja. Okej. Okay. Tack Mats, då har jag inte fler frågor. Advokat Masipit? Nej, inga frågor tack. Advokat Halep? Nej tack. Försvararen? Inga frågor. Nej. Då är förhöret avslutat. Inspelningen. Då är det förhör med Sergej Anikin. Åklagaren inleder, varsågod. Ja tack. Först Sergej, så tänkte jag att du kan väl beskriva den något annorlunda situationen som du befinner dig i det här ärendet jämfört med hur det brukar vara. Ja precis. Jag tänkte inledningsvis berätta om några avvikelser som stått vid obduktioner i det aktuella ärendet. På begäran av polisen utgjorde vi så kallade rättsmedicinska obduktion med två läkare förfarande. Gammalt namn utvidgat obduktion. Det innebär att det finns två läkare som ansvariga för fallet. Och de har likvärdigt ansvar för fall. Varje läkare har likvärdigt ansvar för fall. Men i praktiken obduktionen utgörs av läkare 1, man kan säga. Det är huvudperson som utgör själva obduktionen. Sen skriver preliminär obduktionsbesked, dikterar protokollet, granskar protokollet och till slut skriver det slutliga utlåtandet. Rollen av andra läkare, som kallas också som andra man, det är att titta på obduktionsfund under obduktionen och efter obduktionen. Kanske hjälpa till på obduktionssalen om det behövs, men huvuduppgift av andra man, det är kontroll. Alltså man kontrollerar fel
i protokollet. Man kontrollerar fel i slutsatser i självutlåtandet och helt enkelt skriver under som andra läkare. Abduktionen på den avlidne ägde rum 8 april. Huvudansvarig, alltså läkare nummer 1, var överläkare Martin Schattloff. Han gjorde abduktionen 8 april, men efter några enstaka dagar hamnar han i trafikolyckan och hans hälsotillstånd nu fortfarande svår, kan absolut inte jobba. Och det är därför var jag tvungen att avsluta fallet. Han har hunnit diktera protokoll, men inte hunnit granska protokoll. Det är jag som granskat hans diktat. Det är alltid svårt eftersom om jag själv som dikterar, då ser jag fel i texten på direkten. Men om jag granskar andras text, då kan jag missa något. Och det är precis uppstått i det här fallet. Jag missat ett par fel i protokolltexten, men framförallt det gäller skadan, storlek på skadan som finns på bröstkorgens framsida. Men jag har skrivit kompletterande utlåtande där jag förklarar att storlek i första protokollet är felaktig. Och sen kunde vi inte hitta heller kort eller stick med bilderna som Martin tagit på obduktionen då protokollet utan fotobilaga. Det är som hänt. Mm. Det är en ganska en undantagssituation att det har blivit på det här viset. Ja, precis. Ja. Jag tänkte ställa lite frågor angående skadebilden, bara gå igenom den lite snabbt. Ja. Och du har ju i likhet med hur man gör nu för tiden relaterat skadorna till sårskada 1, 2, 3, 4 här av mer pedagogiska skäl tänker jag. Och om vi börjar med skada 1, det är en vad du betraktar som skärskada i ansiktet. Kan du bara lite kort göra en distinktionen mellan skärskada och stickskada? Stickskadan eller kombinerad stickskärskada, det handlar om att till exempel knivbladet eller något liknande går rakt mot huden, alltså i 90 graders vinkel. Och då längden på kanalen är alltid längre än själva skadan på hudens yta. Yeah. Skärskada är absolut tvärtom, alltså skadan inte djup men med på hudytan är lång. Den blir längre? Ja, ja, okej, tack. Den skada som fanns i ansiktet på Malin, var den skadan i sig på något sätt farlig för hennes hälsotillstånd eller för hennes liv? Nej, det skadan är inte direkt livshotande, men skador av sådana karaktär vanligtvis lämnar vanprydande är om personer överlever. Men själva skadan var inte direkt livshotande. Nej. Skada 2 på bröstryggens vänstra sida, den har jag egentligen ingen fråga om eftersom jag menar att utredningen har visat att det är någonting som akutläkaren har gjort i samband med att man transporterar in Malin. Så den kan vi lämna. Skada 3 däremot på bröstkorgens framsida, skulle du kunna beskriva den, hur den ser ut och var den sitter mer precis? Det är precis klassisk stickskada som går framifrån bakåt, lite åt vänster och skadar hjärta. Ja. På hjärtat finns både skador på framsidan av den vänstra ventrikeln och även hål in i den vänstra ventrikeln. Det innebär att när hjärtat pumpar blod, då kommer blod ut först till hjärtsäcken och sen genom skador på hjärtsäcken i lungsäckarna, i detta fall i vänstra lungsäcken. Okej. Okay. Och det är skada
direkt livshotande, i detta fall det är dödande skada och dödsorsaken det är blodförlust och så kallade hjärttamponad när i hjärtsäcken finns så mycket blod att hjärtat pressas samman och verksamheten förhindras. Så om jag bara lite så här lekmannamässigt försöker skadan in i som har skadat hjärtat, så istället för att hjärtat pumpar ut blod ut i kroppen så ja. Åker det alltså, ut i... det kan vara både och in i kroppen och ut igen. Ah, okay. Både och. Ja, och så hamnar det istället i hjärtsäck och lunga och så vidare. Ja. Så det blir som en inre förblödning då kan man säga. Yttre och inre förblödning. Ja. Precis. All right. Ja. Och var det riktigt om jag skulle säga att jag, när jag läser den här, och då läser jag i protokollet att den skulle vara ungefär 7 centimeter in i kroppen. Att den går att sondera ungefär 7 centimeter in i kroppen. Och då är jag på sidan 7 i rapporten. Nej, det är inte på sidan 7. Det är på sidan 5 kanske. Ja, sidan 5 i rapporten men 7 i protokollet. Helt rätt. Förlåt. Sidan 5 i obduktionsrapporten. Just det. Högst upp på sidan 5. Alltså, det står kanalen går att sondera åtminstone 7 cm i denna riktning. Ja. Det innebär att det är minst 7 cm. Det kan vara lite längre eftersom vid hugg mot ryggen då sammanpressas bröstkorgen. Okej. Okay. Alltså, då är det mycket ungefärligt storlek på kanallängd. Jag förstår. Och när du skriver om att det är den där skadan som är den dödande skadan så har du använt dig av lokutionen talar starkt för. Mm. Och jag noterar att det finns ju en ytterligare lokution som kallas för visar. Vad är skillnaden mellan talar starkt för och visar? Alltså... visar det 100%. Talar starkt det mindre än 100%. Ja. Det är lite mindre än 100%. Och. Det är kanske kombination. Alltså, vi kan inte säga exakt var det är tamponad eller blodförlust som orsakats. I vilken utsträckning skador i huvudet varit bedragande. Det är därför skriver jag talar starkt. Okay. Okej, men kan man då säga att i vart fall så det samlade våldet mot den här kroppen men sannolikt stickskadan har gjort att hon har avlidit? Ja. Det är denna skada som gjorde att hon har avlidit. Att hon har avlidit, ja. Okej. Och är tala starkt för det? Det är det vanligaste man använder generellt sett? Precis. Visar använder vi jättesällan egentligen. Väldigt sällan? Mm. Ja, okej. Skada 4 på baksidan av höger axel, kan den skadan beskrivas, där tror jag också det står en stickskada. Ja, det är stickskada. Ja. Men stickkanalen ligger endast inom mjukdelar, uppnår inte skulderbladet, skadar inte stora kärl och det är inte livshotande skada. Nej, så det är inte en skada som hade varit farlig i sig om hon bara hade haft den skadan. Det är bedraget på något sätt eftersom denna skada också blött. Ja, jag förstår det. Men om det är bara den skada som finns, då överlever. Då hade hon klarat sig. Mm. Och sen har jag några frågor angående skadorna på huvudet. Och då är det punkterna 21 och 22 på samma sida, det vill säga på sidan 15 i sidan 5. Rapporten. Där blev jag nämligen... Sidan 5 skulle det vara. Ja, förlåt. Exakt. Sidan 5. Svårt att titta på olika ställen. Om vi tittar på punkten 21, då står det på ett sätt där att jag får ett intryck av att det är en skada i punkten 21. Mm. Men sen kommer man till två skador i punkten 22. Ja. Och då blir jag lite förvirrad, hur många skador finns det i huvudet?
Alltså det finns tre sorts skador, men första skadan som under punkten 21 som är, den är så knapphändigt beskriven. Och det är inte stor och det saknar blödning i underliggande huvudsvålens sida. Ah, okej. Okay. Det är min bedömning. Jag kommer inte ihåg den här skadan alls, tyvärr. Men min bedömning är att den skada uppstår efter trubitvåld av lägre intensitet. Det handlar snarast om stött mot hårt föremål. Och det här kan ha uppstått vid hantering av kroppen direkt efter händelse eller på ambulansen eller till och med på sportalt. Okay. Jag tror att det är inte äkta skada, i alla fall inte skada som uppstår efter. Nu snurrar någon på det här, kommer det fram bilder nu snart? Eller vad är det? Ja, det är jag som snurrar för jag ska ta fram ett fotografi. Då vet ni att det kommer fotografi nu, ja. Om ni vill gå ut istället. Mm. Tack. Tack. Och, alltså, jag fortsätter. Och då bedömer jag att denna skada uppstått inte efter slag med ett hammare eller med ett hårt föremål utan att det var någon stöt mot hårt föremål och kanske även på sportplatt. Ja, men då förstår jag. Och jag vet inte, Martin som, det är Martin som skrivit preliminär abduktionbesked. Han inte skrivit något om denna skada i preliminärbeskedet. Okej, okay. För jag blev lite fundersam bara så att vi vet hur många skador vi talar om. Och då har vi två skador och det är väl de som finns under punkten 22 då? Ja, precis. Det är de. Och sen, jag har också lagt märke att kriminaltekniker som varit på plats, de avgjutade bara de två skador, ja. inte skador som finns på under punkten 21. Då förstår alltså, jag. Det var, tror jag, gemensam beslut att det inte är skador som är äkta skador. Ja, men då förstår jag. Så de skador som vi ser här på fotografiet, det är de som finns ja. Under punkten ja. 22? Ja. Ja. Okej, okay. Och det är de som man kan ana har uppkommit till följd av trubbigt våld. Till exempel via hammare som ja, du skrev i ditt precis. Slut. Då förstår jag. Tack. Sen fanns det en del skador, två stycken skador som du har betecknat som skarpkantade under hakan eller så här, ner mot halsen. Känner du igen det? Mm, ja. Kan du säga någonting om de skadorna? Vad det kan tänkas? Ja, vad orsaken kan vara till dem? Alltså dessa skador efter skarpt våld och de kan ha uppstått efter kontakt med något spetsigt föremål, till exempel knivspetsen eller även med knivbladet, men kontakt var väldigt, väldigt ytlig ja. Och av mycket lindrig intensitet. Och är det då två skador som kan ha varit av den typen så att mm. säga? Ja, två olika. Ja, ja, bra. Och sen så hade vi också en skada som fanns på ena fingret. Jag tror det var på vänster hands ringfinger. Ja. Och hur var det med den skadan och uppkomstsättet där då på den? Det är samma sak. Det är skada efter skarpt våld och lokalisation på skadan kan tyda på att det är avvärjningsskada. Ja. Att man typ försökte. Det var nämligen en fråga som jag hade just i och med att jag kunde inte se att det var antecknat någonting om det. Men är det det man kan bedöma det som en ganska typisk avvärjningsskada? Ja, mm, tack. Sen då är jag nöjd med de svar och de skador som finns på Malins kropp. Då har jag egentligen en fråga angående det hugg som går in i bröstkorgen och som mm. sen skadar hjärtat. Går det att säga någonting om hur länge man är vid medvetande och fungerande efter en sån skada? Nej, på denna fråga kan jag inte svara. Jag vet inte hur snabbt tappar man blodet, hur snabbt samlas blodet i hjärtsäcken, hur snabbt pressas hjärta, hur många och hur
snabbt tappar hon blodet och finns det skada på hjärtats ledningssystem eller inte? Alltså mycket svårt. Ja. Mycket svårt. Men förloppet måste vara från att hon fått denna skada till att hon tappat medvetande och även varit agonal ganska fort. Ja. Någon tid kan jag inte. Nej, jag förstår. Okej. För det vi har fått berättat för oss är att hon går ungefär 20 meter och sätter sig sen vid en bil och är då till och från vid medvetande, så att det verkar ändå gå ett antal minuter. Är det rimligt? Det är absolut möjligt. Mm. Okej. Men i övrigt kan inte du säga hur lång tid det kan ta? Nej, jag förstår. Tack så mycket, Sergej. Då är jag nöjd med de svar jag har fått. Advokat Masifrit. Ja, den här frågan kanske är lite konstigt, men kan du säga någonting om offret borde ha upplevt någon dödsångest? Ja, på denna fråga kan jag inte. Kan du inte svara på det? Nej, jag är inte specialist i psykiatri. Nej, tyvärr. Okej. Tyvärr. Tack, då har jag inga fler frågor. Advokat Halle. Advokat Holmgren. Ja, tack. Hej. Hej. Den här företeelsen att huvudläkaren i tvåläkarförfarandet inte kan så att säga bidra så att det här ärendet kommer till sitt slut. Har du varit med om det vid något annat tillfälle? Att det hände? Att du har fått ta över ett sånt här, jo, sån här situation? Jo. Till exempel om man går i pension eller man är på semester. Mm. Men vanligtvis det ändå första läkaren som skriver, men jag framträder i rätten istället för första läkaren. Men kanske jag har stor erfarenhet och kanske avslutar det andra fall efter andra läkare. Men det är inte så ofta. Nej, försöker man undvika det? Jag kan inte försöka undvika det i just den här situationen. Jag är andra man. Har likvärdigt ansvar för fallet och Martin kan inte jobba, då är det bara jag som... Ja, men det är självklart att man måste, men jag tänker det är kanske inte en önskvärd situation. Nej, absolut. Nej. Inte. Det är alltid bättre om Martin kan fallet mycket bättre än jag. Punkt slut. Mm. Och utan att liksom tröska ner oss i privata uppgifter om honom, men har ni kunnat kommunicera om den här utredningen? Alltså har du kunnat prata med honom om hans diktat till exempel? Alltså det är så här, efter att Martin hamnat i trafikolycka, det går inte att kommunicera med honom, men vi diskuterade preliminära beskedet och jag var jättenöjd med vad som han skrivit. Jag förstår, men ni har inte kunnat kommunicera om till exempel det diktat som har gjort så som du har gått igenom och skulle granska till exempel. Det är därför det har uppstått några små fel vid min granskning av hans diktat. Mm. Jag förstår. Och de här två sårskadorna som återfanns i punkt 22 då i huvudet. Hur skulle du bedöma deras farlighetsgrad om vi kallar det enligt min terminologi? De är inte direkt livshotande, men de är inte heller av lindrig karaktär. Mm. Eftersom om man får sådana sår i huden på andra kroppsdel, till exempel på bålen eller på extremiteterna, då blöder sådana skador av sådana storlek inte så omfattande än de ligger just i huvudsvålen. Huvudsvålen har anatomiska avvikelser där kärlen kan inte pressas efter skada på direkten och de alltså står öppna längre tid och man kan blöda mycket och längre från dessa skador. Jag förstår. Men du bedömer inte de här två sårskadorna. Men de är inte som livshotande? Inte direkt livshotande. Nej, varken tillsammans eller var och en för sig. Ja, nej. Nej. Absolut. Mm. Var det något ytterligare svar du skulle ställa? Var du klar med svaret? Ja. Ja, varsågod och fortsätt. Och sen fanns det ju en tredje skada i huvudet som du redan har berättat på åklagarens frågor att du bedömer vara antingen från hantering av kroppen efteråt eller eventuellt till och med postmortal.
Ja. Och de här två skadorna på sidan 22, finns det någon, något utrymme för att de på något sätt kan, eller någon av dem, kan ha uppstått så, via hantering av kroppen eller genom postmortalitet? De här utseende som passar till hårt föremål. Men till 100% kan jag inte utesluta att de uppstått på något annat sätt. Men lokalisation av skadorna talar starkt emot att de uppstår efter fall. Om man faller då får man skador i pannan eller i bakhuvudet. Alltså det finns uttryck av hattlinje alltså, på de nivåer. Men dessa skador ligger vid hjärtat stopp då. Huvudet stopp då det handlar om att våldet kommer uppifrån. Mm. Och det talar starkt emot att de uppstår vid fall. Till exempel. Jag förstår. Men går det att utesluta? De ser ju ganska olika ut enligt min lekmanna. Ja, men, det beror... min fråga är, går det att utesluta att någon av dem också kan ha uppstått i samband med hantering av kroppen? Att man stöter emot huvudet mot någon del av ambulansen eller annat? Eller i samband med att man gör livsuppehållande åtgärder i samband med traumarum, så man förstår att man har gjort det. Vilka skador pratar vi om nu? På sidan 24, det är alltså det som motsvarar punkten 22, de två sårskadorna i huvudet. I huvudet, ja. Ja, och de sitter, det första, jag visar rätten här nu, den här bilden är det jag frågar om. Ja, ja, men... Går du utesluta precis, att någon av dem precis, kan ha utsatt vid hantering? Jag kan inte utesluta det till 100%, men för mig det är svårt att föreställa att man vid hantering av kroppen alltså gör sådan görelse att huvudet stopp träffar något hårt föremål eller tappat kroppen. Alltså, då måste man tappa kroppen rakt närmare huvudet. Alltså. Vad jag menar, lokalisation är mycket ovanligt för att skadorna som uppstår vid stöt eller fall. Lokalisation talar för att det är slag med föremål. Jag förstår, men du kan inte utesluta. Till 100% nej. Nej. Och sen så undrade jag egentligen avslutningsvis bara då, om jag förstår det rätt, att den livs... Alltså den skada som dödar Marlene, det är hjärtsticket helt enkelt. Ja. Ja, och de andra skadorna har i och för sig inte varit livshotande, men du kan inte uttala om blodflöden och så. Så att hade hon inte fått det sticket i bröstkorgen, kan man tänka sig att hon hade överlevt då? Ja. Tack. Ytterligare frågor från åklagaren? Nej, tack. Någon motsvarande biträde? Nej, tack. Då är förhöret avslutat. Det är förhör med Kent Persson som avlagt vittnesed och åberopat av Sevall Olsson. Holmgren, varsågod. Tack. Hej Kent. Jag tänkte be dig berätta var du arbetar och i vilken position. Jag arbetar som områdeschef på Samhall och har gjort det sedan 2021. Och hur... Vilken så att säga, relation har du eller har du haft till Sevall Olsson och Marlene? Närmsta chef för Sevall och Marlene hade en... Min kollega Tolga var närmsta chef för henne. Och hur länge var du närmsta chef till Sevall? Jo, sen jag började 18 januari 2021 till vi lämnade uppdraget sista mars 2022. Så över ett år då? Ja. Skulle du vilja beskriva vad som händer här i det är väl framförallt sen höst och sen så i vår när det gäller samhällsfunktioner på Livgardet och Försvarsmakten? Vi fick ju vetskap om att vi hade förlorat upphandlingen av avtalet någon gång under efter sommaren 2021 skulle jag tro att det var. Vi visste att det skulle upphöra och att det var ISS som var ny leverantör. Uppdraget upphörde då sista mars. Är du kvar där nu? På
På Samhall, ja. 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 Men du jobbar inte på Livgardet längre? Nej. Nej, för ni har inga uppdrag där. Inga uppdrag alls. Vi har Försvarsmakten som kund, men i södra Sverige, inte norra Sverige. Jag förstår. Hur skötte ISS sin rekrytering för eventuella nya tjänster, tycker du? Jag upplever att det var rörigt. Därför att jag tror att Försvarsmakten först ville, eller de lyfte tjänster själva och skulle anställa viss personal själva, som man sen gjorde mittåt på, alltså man drog tillbaka det och så skulle ISS anställa den personalen som man ville ta över, likväl som vi hade anställt till oss, så att säga, när vi tog över. Jag upplever att det tog tid och att det var en väldigt utdragen process. Där man inte fick, vi fick liksom inte riktigt reda på när, var eller hur och så vidare. Det var väldigt sent, kommer jag ihåg. Mm. Och jag vill menas att jag vet inte ens om Seval fick besked att hon inte hade fått tjänst ens. Nej. Så pass lång tid tog det. Mm. Och du sa att du hade varit chef, områdeschef sedan 2021. Ja. Men hade du och Seval Olsson jobbat tillsammans innan dess? Nej. Nej. Hur uppfattade du att, eller rätt sagt så här, uppfattade du att Seval Olssons mående påverkades av den här processen på något sätt? Alltså rekryteringsprocessen? Ja, absolut. Mm. Kan du beskriva det? Jag skulle säga att från det att vi under hösten så var det mycket prat kring att vi skulle lämna uppdraget, och där var ju även alla involverade parter. Så vi hade 4 stycken direkt anställda hos oss. Från början så var det Seval, Marin, Evert och Inga-Lill. Och vad betyder direktanställd? Direktanställd personal är precis som jag, så att säga. Normalt i Samhall så har vi en skyddad anställning där vår personal anvisas av Arbetsförmedlingen. Så de omfattas inte av den skyddade anställningen då. Och det innebar ju att den här personalen skulle då bli varslad om uppsägning på grund av arbetsbrist, i och med att avtalet löpte ut. Och det, vi pratade en del om det under hösten, och vart efter tiden gick så blev det här, det blev mer och mer ett orosmoment för Seval. Vi pratade mycket om det också, och det slutade med att vi satt oss ner och skrev ihop ett CV tillsammans för att liksom söka andra tjänster. Och Seval uttryckte även till mig att jag söker andra jobb, för att jag räknar med att jag inte får något jobb. Mm. Men du var inne på att du vet inte om hon fick något besked ens huruvida hon skulle ha fått en ny tjänst av ISS eller inte. Precis. Nej. Och den här påverkan då på Seval, utöver att hon skrev ansökningar, uppfattade du hennes mående på något annat sätt? Alltså hur märktes det att det påverkade henne, och i vilken riktning? Ja, negativt givetvis. Jag upplevde att Seval, alltså upplevde ju henne som mer, alltså nedstämd, deprimerad skulle jag vilja säga. Utifrån att ha den här oron över att inte veta och inte få besked. Alltså mådde riktigt dåligt. Mm. Har du kännedom om andra omständigheter som påverkade hennes mående under framförallt, då får vi säga, februari, mars 2022? Ja, det som en del som påverkade Seval var ju givetvis att Marlene och Seval hade jobbat ihop väldigt länge. Och Marlene fick ju då behålla sin tjänst. Och jag vet att Marlene fick, från början så fick hon ett nej. Tack för sökt tjänst, men vi har gått vidare med annan sökande då. Men det ändrades sen, och Marlene fick ju då tjänsten. Och jag vet att det påverkade givetvis Seval, som tyckte att då borde väl jag åtminstone få ett nej till att jag inte har fått tjänsten. Så. Mm. Och det hade hon inte, det hörde du från henne, att det hade hon inte ens fått. Ja, när vi pratade, Seval och jag, så enligt min kännedom så vet jag som sagt inte om hon ens fick någon. Vem var det som skulle ge henne besked om hon fick en ny tjänst på ISS eller inte?
Ja, det är ju arbetsgivaren givetvis, ISS, och där är det väl Anki, tror hon heter, som var ansvarig chef, som stod för rekryteringen. Okay. Och det här då att du upplevde henne som deprimerad och nedstämd, betyder det att hennes mående skilde ut sig från tidigare enligt dina observationer i egenskap av chef? Ja, det skulle jag vilja säga. Ja, på vilket sätt verkar hon nedstämd och deprimerad? Nej, men mer trött, håglös, alltså ledsen, orolig skulle jag säga. Vi vet ju att hon så att säga, arbetsbefriades 25 mars fast det löpte till 31 mars. Hur kom det sig? Det var i sluttampen där på mars så gick det en stor övning som hette Viking. Där kunden då, Försvarsmakten, hade beställt extra bemanning i receptionen på hotellet, elevhotellet, där Sevall hade sin arbetsplats. Och det här, vi pratade om det, Sevall och jag, att vi ror ihop det här på något vis. Och jag sa att jag kommer hoppa in och hjälpa till och jobba och täcka. För det var från 6 på morgonen till 22 på kvällen. Och det tycker jag inte var riktigt humant att låta en anställd arbeta de tiderna. Och den 25 på fredagen, vill jag minnas att det var, så kom även representanter från Försvarsmakten, HRC Logi, som var de som arbetsledde Sevall, kom upp på plats för att ha en liten genomgång av arbetet och där man så att säga vill stämma av med Sevall om det är något särskilt som de behöver tänka på i och med att de skulle få ny personal där då. Den dagen så kom även Kristoffer som då hade fått tjänsten, fått Sevalls tjänst, kom upp till elevhotellet tillsammans med Marlin. Och när jag fick reda på det här så tänkte jag att det här, det blir inget bra utifrån Sevalls mående. Och jag tänkte, jag vill inte att det, alltså det blir konstigt om det kommer in en ny person som kommer dit och säger, presenterar sig som den nya receptionisten. Och här visste du att Sevall kanske inte ens själv visste om att hon inte skulle fortsätta. Ja. Mm. Och så kommer en ny person som ska ta henne tjänst. Precis. Så att det slutade med att Linnea då, som kom från HRC Logi, hon gick ut och mötte Marlin och Kristoffer på parkeringen och bad Kristoffer helt enkelt att komma tillbaka senare. Och när jag kommit tillbaks in så, för då hade vi under morgonen där så hade vi haft ett möte, eller Sevall och Linnea hade haft ett möte och pratat om själva liksom överlämnandet då. Och då frågade jag Sevall hur hon mådde. Var det hon säger att hon mår inte alls bra, är ledsen och upprörd så. Så då kom vi överens om, jag tänkte det här blir ju inte bra om hon ska sitta i en reception och ta emot gäster och kunder. Så då kom vi överens om att Sevall gick hem strax innan lunch, tror jag var någon, på fredagen. Och då sa vi också att nej, men då får du bli arbetsbefriad sista tiden. Så kan man säga att det var hennes hälsotillstånd som gjorde att hon blev arbetsbefriad den här sista veckan då på? Ja, det, absolut. Det var inte det att hon, alltså nu förstår vi att det kom någon annan person som skulle bli introducerad, men det var inte så att hon inte behövdes, utan det var hälsotillståndet som medförde detta. Ja. Då förstår jag. Hur hade Sevall skött sina arbetsuppgifter så att säga, innan hon började må så här? Sevall skötte arbetsuppgifterna bra. Vi hade en bra dialog. Var det någonting som skulle göras, om jag hade någonting som Sevall behövde utföra, så då ringde jag upp eller åkte förbi. Och det var aldrig, det var inga konstigheter så. Utan det, nej, men det fungerade bra. För jag upplevde under det dryga året som jag var Sevalls chef att det var inga konstigheter. Det har ju förekommit uppgifter om att Sevall gav uttryck för sexuella trakasserier och att hon kände sig obekväm på arbetsplatsen. Var det någonting du kom i kontakt med? Ja, det gjorde vi också. Och när var det i tiden? Det här måste ha varit... Undrar om det var onsdagen då, samma vecka. Där Sevall uttryckte att hon hade blivit sexuellt trakasserad vid ett par, tre tillfällen. Och det här såg vi ju givetvis, det, jag menar, allvarligt på, så att vi kontaktade Försvarsmakten som
kallade, skulle dra ihop ett möte då där vi kunde träffas allihopa och att skulle få redogöra för sina upplevelser. Mm. Dessvärre så blev den killen som skulle hålla i det här, tror jag, blev sjuk över månadsskiftet. Och där, i och med det där så var vi överens om att Seval skulle återkomma till mig med namnuppgifter på dem som hon kände till som hade trakasserat henne. Mm. Och när det var dags sen, jag tror att det måste ha varit typ måndagen eller tisdagen, 20, vad blir det då? 8, någonstans, 29. Så var jag i kontakt via sms tror jag, till Seval och frågade efter namnuppgifterna. Och då tyckte sig alla, nej men jag skiter i det. Jag vill liksom inte gå vidare med det. Jag har ändå slutat. Det är ingen idé. Mm. Jag förstår. Avslutningsvis då, utöver de här omständigheterna, sexuella trakasserier, att hon miste jobbet och inte ens kanske fick besked om det förrän det dök upp någon ersättare där. Hur fanns det någonting annat som du fick vetskap om som gjorde att hon mådde dåligt under mars? Sexuella trakasserierna? Nej, utöver de här sakerna som vi pratade om nu. Fanns det någonting som du fick höra om privata eller andra angelägenheter som fick Seval att må dåligt? Ja, vi hade också ett möte där Seval meddelade att det fanns en viss ryktespridning på regementet rörande henne då. Och där Seval trodde att det var Marlin som spred ryktena. Bland annat så var det en otrohetsaffär som Seval berättade för oss då. Och den enda som hon sa sig ha berättat det här för, det var Marlin. Och det här var då ute på regementet medan hon. Så att det kom liksom gliringar och pikar och sånt från personal som rimligtvis inte borde ha vetat om det. Mm. Så det var också uppe på. Ja. Jag förstår. Men då har jag fått svar på de frågorna som jag hade direkt. Tack. Frågor från åklagaren? Ett par frågor bara. Det här sistnämnda, var det Seval som meddelade att det var, ja, fanns någon viss ryktesspridning? Så det var hennes uppfattning? Ja. Okej. Och jag har läst i handlingarna att det var något möte där ISS kom ut till regementet som Seval inte inställde sig till. Är det någonting som du känner till? Ja, det stämmer. Och där var det, jag tror att det var Marlin som kontaktade Seval. Ja. Och bad henne komma ner till våra lokaler då för att träffa ISS. Ja. Vilket Seval sen gjorde också. Ja, okej. Okay. Men det var hennes ställningstagande att inte komma dit så att säga inledningsvis då, eller? Ja. Ja, okej. Okay. Och har du uppfattat att det har liksom utvecklats någon form av konflikt mellan Marlin och Seval? Nej, inte mer än det som var då, så att säga. Det här med ryktespridningen och att det låg och gnagde hos Seval. Jag vet att vi pratade om att ha ett möte tillsammans. Mm. Men där Seval sen valde att gå ner till Marlins arbetsplats och ställa frågan rakt ut till henne. Mm. Och det berättade Seval för mig senare då, att hon hade gjort. Att hon hade konfronterat? Ja, att de hade pratat om det. Ja, vet du tidsmässigt när det kan ha varit? Ja, det var också i den vevan där. Jag är inte säker på dagarna. Oklart vilken dag det var. Ja. Men uppfattade du att de hade liksom löst sitt problem då, eller? Nej, det skulle jag väl inte. Det skulle jag väl inte vilja säga, men det kändes lite grann som att de hade i alla fall rensat luften. Okay. Och jag upplevde att Seval hade fått liksom framföra sina tankar kring det. Jag förstår. En sista fråga. Har du uppfattat att Seval förfaller ha varit av uppfattningen att Marlin hade sökt hennes tjänst och också kanske fått hennes tjänst? Ja, Ja, det vet jag inte riktigt om det var så. Jag vet inte om det var så att Seval hade sagt det till mig eller om det var att jag hade hört det på annat. Okej, okay, men det fanns en sån uppgift igång gungning. Ja. Ja. Och låg någon sanning i det? Nej. Nej. Tack. Har du gått Mats Fritz? Nej, tack. Har du gått halv? Nej. Ytterligare fråga från försvararen? Nej, tack. Då är förhöret avslutat.
Det är förhör med Claudia Gareb, åberopat av Seval Olsson och inleds därför av advokat Lina Holmgren. Varsågod. Hej Claudia. Hej. Det är jag som kommer ställa frågor till dig först. Mm. Du får titta på mig om du vill, men du får titta på vem du vill ha innan, helt enkelt. Men det är tillåtet att kolla. Du gör precis som du vill. Du är kallad hit av mig och Seval helt enkelt, eller av Seval Olsson, angående din överenskommelse och din relation med Seval, men också om ett möte den 7 april. Primecrime.se. Så det är ganska isolerat du ska få ställa eller svara på frågor om. Men min första fråga till dig är, kan du beskriva din relation till Seval Olsson? Vad har ni för relation? Ja, jag har en frisörsalong i Jakobsberg. Och Seval började komma till mig för typ, det är några år, så jag kan gissa på 6-7 år tillbaka. Mm. Och hon var nöjd och så hon kom och gjorde håret. Efter ett tag började hon att hämta sina barn. Och så efter det så kom hon med sina kompisar också. Några av dem. Mm. Och kan man säga att du är hennes frisör eller har er relation övergått i vänskap, eller hur ser det ut? Jag har varit hennes frisör och i och med att hon var hos mig, alltså, man kan säga att ofta några gånger om året eller lite mer. Ibland har det hänt att hon har varit hos mig kanske varannan månad eller så. Så det mesta var att jag är frista och hon var en kund. Mm. Men för 2 år sedan så fick hennes man cancer. Och efter ett tag så fick min man också cancer. Så vi hade lite mer gemensamt att prata om. Mm. Plus att vi har lika gamla barn också. Så det är min relation till Seval. Mm. Jag förstår. Mm. Och kan du berätta vad det var som ni skulle göra klockan, eller vad ni skulle göra den 7 april och hur det så att säga planerades. Mm. Seval slutade att komma till mig vid jul ungefär. Det var det sista gången hon var hos mig och fixade håret. Och sen dröjde det bara några månader, liksom typ 2-3 månader. Jag hörde inte så mycket av henne. Så jag tänkte, jag som frisör tänkte hon kanske var missnöjd med håret, så hon slutade bara att komma till mig. Så jag hörde av mig till henne, eller hon hörde kanske av sig. Hon skickade sms och sa att tack för de här åren, jag har lärt känna dig Claudia, ha det så bra. Och då blev jag liksom lite nyfiken, men jag skickade ett sms till henne och sa att även om du inte vill komma och fixa håret hos mig, så ändå har vi varit lite vänner, så kom och hälsa på. Och samtidigt så ville jag veta ändå vad det handlade om. Så jag tror vi skickade lite sms och skrev jag till henne, kom förbi så kan vi sitta och prata, om du vill så kan vi fika någonstans ute eller på min salong. Mm. Stoppa det bara, Claudia. Mm. Blev du förvånad över det här smset? Tack för de här åren. Alltså, tyckte du det kändes? Alltså som frisör så kan man säga att jag blev lite förvånad, men samtidigt det är liksom så. Men ibland är man inte nöjd med frisören, då slutar man bara komma. Mm. Men så samtidigt tänkte jag, är det någonting liksom jag har sagt, eller var det med håret, var det med barnen? Så jag ville bara veta, det var därför jag försökte liksom kontakta Seval och säga, kom förbi så kan vi reda ut det om det är någonting. Mm. Ja, och så var det hon förestod det här dagen då. Mm. Och det var den dagen. Den 7 april. Den 7 april, precis. Mm. Vi skulle träffas klockan 11. Mm. Så, och jag tänkte att hon kommer säkert att fixa håret, för det var ett tag sedan hon var hos mig. Men vid 11-tiden, liksom, då, jag tror det var vid 11. Så 11.30 skickade jag ett sms till henne. Jag skrev, är du på väg till mig? Jag fick inget svar. Så skickade jag ett brev till. För det var någon annan som skulle komma och fixa håret, så jag ville veta om hon skulle komma eller inte. Fick du någon respons? Nej. Och på vilket sätt hade ni bestämt att ni skulle ses den 7 april klockan 11? Alltså på vilket sätt bestämde ni det? Alltså pratade ni varandra, smsade ni eller mejlade ni, eller hur gjorde ni det? Jag tror att vi pratade med varandra, om jag inte har fel. Mm.
eller så är det på sms. Men jag tror att vi pratade med varandra den dagen. Mm. Kommer du ihåg hur lång tid innan ni bestämde att ni skulle ses den 7 april? Alltså det var kanske en, två veckor innan. Så väl får inte säga någonting när du hörs, även om man normalt sett får jobba det. Man inte gör det här. Okej, en, två veckor. Men det var lite så, ja. För jag ville bara veta varför hon slutade bara komma. Då var det mina frågor till dig. Det är frågor från åklagaren. Någon fråga bara. Var det du som drev fram att ni skulle träffas? Ja, precis. Jag ville bara veta varför hon slutade komma till mig. Ja. Och i förundersökningsprotokollet, och det vet ju inte du såklart, men jag säger det till övriga aktörer. På sidan 688 så kan man se att du skriver: jag väntar fortfarande att du ska prata med mig. Någonting som du skickade 2:12 den 29 mars. Känner du igen det? Ja, det gör jag. Och då får du ett svar samma dag, 11:13. Vänta lite till, ... Ja, det förstod jag inte. Vad hon menade faktiskt. Nej. Och kommer du ihåg om du ringde henne eller om hon ringde dig? Alltså det är svårt att komma ihåg sånt. Ja, fattar det. Jag försökte bara tänka på det efteråt, efter att det här har hänt. Jag kollade lite sms, men då tänkte jag inte på det, varför hon skrev så. Det visste jag inte faktiskt. Nej. Och vi hade inte träffats på några månader. Vi hade nästan tappat kontakten med varandra. Ja. För sen kan man se att Seval ringer 14:14 den 29 också den 6 april till dig. Är det någonting som du kommer ihåg? Den 6 april? Ja, 6 april. Dagen innan menar 10:26. Ja. Ja, det minns jag inte. Nej, det minns du inte. Men du, enda frågan egentligen då utöver det, det var: hur kan du minnas att det var just den 7 april ni skulle träffas? Jag har det på WhatsApp. Det var då jag skickade sms till henne. Okay. Varför hon inte kom till mig. Var det inte det frågan? Nej, min fråga var: när bestämde ni att det skulle vara just den 7? Ja, det vet jag inte faktiskt. Och du blev ju hörd i det här ärendet den 25 juli. Minns du? Nej. Polisen höll ett förhör med dig den 25 juli. Just det. Ja. Och då säger du att du kommer ihåg att ni skulle träffas den 7. Ja, det var den dagen som det här hände. Ja, så är det det du hänger upp det på, att du kommer ihåg att det var den 7 ni skulle träffas? Ja, precis. Okej. Okay. Och jag tyckte du sa också att du ringde vid något tillfälle, eller fick fråga om hon var på väg. Precis, för jag väntade på att hon skulle komma och hon kom inte, så jag skickade ett sms till henne. Ja. Och det var den dagen. Och sen visste jag inte vad som har hänt och varför hon inte har kommit till mig. Nej, och jag utgår från att du fick aldrig något svar på det. Nej, där. Nej, jag fick aldrig något svar. Nej. Okej. Tack Claudia. Advokat Mansifritz. Nej, tack. Advokat Halle. Advokat Holmgren, ytterligare frågor? Nej, då är förhöret avslutat. Det kompletterande frågor till Mona Yukaji. Ja, tack. Mona, du hörde Seval berätta i sitt förhör om att hon ska ha stött på dig en gång under hösten. Stämmer det att du ska ha stött på Seval vid ett tillfälle under hösten? Det stämmer. Stämmer. Seval sa också att du skulle ha sagt vissa saker om Marlene och att Marlene skulle ha velat få bort Seval från livgardet och att man inte ska lita på henne och att hon är psykiskt instabil. Har du sagt de här sakerna till Seval? Nej. Och varför tror du att Seval säger så? Jag vet inte. Kanske är det som har hänt. Mm. Men du har inte svaret. Finna det ut, kanske. Nu hörde jag inte svaret. Jag vet inte varför hon säger så. Nej. Men du har överhuvudtaget inte uttalat dig på det här sättet? Nej. Finns det någon anledning för dig överhuvudtaget att säga någonting sånt här till Seval? Nej, jag har inte haft kontakt med min syster sedan 2019, så jag vet ingenting. Mm. Tack, Inge. Primecrime.se. Åklagar någon fråga? Försvarar inga frågor? Nej, tack. Då är förhöret avslutat.